Tjena! Idag så snackar vi svenska, så det är ingen som kommer att förstå vad jag säger, men det kommer finnas subtitles här nere under till i alla fall. Jag sitter här med Sebastian, eller Sparty då. Yes, Jävligt... hejsan. Tjena, jävligt kul att du ville göra det här med mig. Ja, hur är läget? Jo, tufft i livet just nu sista tiden, men jag kämpar på. Så det, ja. Men fint väder ute i alla fall. Det är det. Du Ja. gick och la dig sent igår. Har du varit ute någonting idag? Nej, jag gick och la mig vid 5:30. Gick upp vid 12. Sen, ja, jag har inte hunnit göra mycket idag ännu. Jag bara fixat käk och ringt lite telefonsamtal och grejer sådär. Ja. Men jag är ju långt kvar på min kväll och natt. Så det... Ja, precis. Ditt dygn Ja. sträcker ju sig jävligt långt, mycket längre än mitt liksom. Så Ja. att, nej, det är bra. Och det är ju ljust ganska länge nu också, om man säger så. Ja. Så det Börjar bli bättre, ja. börjar bli bättre. Ja. Det är Ja. jävligt nice när man bor här uppe i norr. Man blir så jävla glad varje gång ljuset kommer. Man får bara passa på nu så länge det finns här liksom. Alltså du bor uppe i norr eller? Nej, men ändå. Alltså, Ja. jag bor ju fan längst ner i Skåne, men ändå. Så Ja, jag tänkte la det. Du bor uppe i Norrland, vet du, med sol dygnet runt. Ja, där är det ju fan sjukt, men ändå. Det är ändå Ja. jag tycker det är illa här liksom. Så att, Ja. Ja. Ja, men det är gött. Då tänker jag vi drar igång direkt. Yes. Och, jag brukar alltid göra det här med alla som jag intervjuar. Jag brukar alltid dra tillbaka tiden tills liksom den första gången du kom i kontakt med datorspel i allmänhet. Det måste ha varit väldigt länge sedan. Kommer du ihåg den första gången du liksom satt och spelade och sådär? Ja, men det var länge sedan, ja. Det första jag spelade någonsin var Sega 16-bitars, kommer jag ihåg. Du var inte gammal. Sen köpte farsan en 486. Och så börjar man ju... kommer inte ihåg vilket första spelet var, men det var typ... Måste nästan varit Command & Conquer eller Warcraft först, tror jag. Så... På den tiden jag var så pass liten så jag kunde gå upp tidigare, alltså gick i skolan. Så kunde jag gå upp tidigare på morgonen. Bara för att få spela en halvtimme innan jag skulle till skolan. Det var kul att spela. Sen så jag höll på att spela massa olika strategispel först. Alltså inte så jättemycket, bara för skojs skull sådär. Det var Command & Conquer, Warcraft, Red Alert, Age of Empires. Och sen lite Quake 2 jag för mig. Mest single player. Och sen kom ju Half-Life som jag verkligen fastnade för. Single player-spelet där. Så jag... det var ju jättehäftigt att spela Half-Life med storyn och grafiken och alltihop liksom. Så sen började jag spela, första online jag spelade var typ Half-Life, olika mods som Freeze Tag och Team Fortress. Det var typ det jag började spela först på online med 56k modem eller vad fan det var. Sen ja, det var väl typ det hos Unreal Tournament som kom sen, som man spelade lite granna. Och sen när Quake 3 kom dock, då började vi spela det. Framförallt på LAN och sådär med kompisar. Så vi åkte iväg och LANade på helger och sådär och spelade Quake 3 och Counter-Strike. Gjorde olika lag tillsammans, så det kanske var 8 pers, 10 pers. Gjorde lag och spelade mot varandra och så här, var jättekul. Sen jag fick inte internet hemma förrän alltså ADSL fick jag först december 2004.
Så innan det så spelade jag bara på LAN med kompisar eller hemma hos farsan på helger. Så när jag väl åkte på LAN med kompisarna, till slut började de kalla mig för Mr. Pickup. För att jag körde så mycket pickups i Quake 3. Okay. Så samtidigt som, eller först spelade vi tillsammans. Och så när vi hade paus så gick jag och spelade någon till den pickup eller CTF pickup och sådär. Och då blev det liksom Mr. Pickup. Nej, och så jag märkte ju liksom att eller vad var frågan? Ska vi se, redan ta bort mig. Nej, men du är rätt på det och du börjar gå in nu på det som jag skulle fråga sen. Att när liksom började intresset för det mer tävlingsinriktade? Men det har du redan börjat på nu liksom. Ja, okej. Så så det var jättekul att spela pickups och få så bra stats som möjligt och hela den biten. Sen fick jag ju ADSL hemma december 2004. Och så började jag spela mera hemma, fast det var jättedåligt internet. Det var inte bra. Så på kvällarna kunde jag få typ 300 ping och sånt. Och då fick jag köra coaching istället, för på den tiden var det typ det fanns olika skript och sånt i Quake 3, så man kunde sitta och skriva itemtider i chatten då till dem. Så till exempel i freeze tag har jag för mig gjorde det, så jag coachade lite grann. Alltså det var bara så här lite skojgrej typ. Men när internet var dåligt och sådär. Men nej, och jag spelade på och märkte ju att jag blev ju bättre och bättre. Och Quake 3 var ju jättekul att spela på den tiden, så det var först. Jag tävlade ju jag blev ju bra i freeze tag, TDM och CTF tidigt. Men det var först duell började jag spela först. Eller jag började bli bra först 2006, 2007. Där jag spelade, kommer inte ihåg exakt, men det var då jag började spela lite mera och jag spelade lite Clan på den tiden också. Men CPL Nordic 2006 var nog första turneringen, eller typ kvalet inför en turnering som jag verkligen åkte på. Det var på DreamHack. Där kom jag kommer inte ihåg vilken plats jag kom, men jag tror Jibo vann den. Jag tror han tog en plats före mig där. Jag kom typ efter 3 eller 4, någon sån kom jag. Eller ja, precis utanför platserna där då. Men ja, det var ju kul att spela och jag kände att jag blev bättre och bättre. Så sen träffade jag på Strengths som många trodde fuskade. Men det var ju jättekul att spela mot honom för att han siktade ju jättebra. Jag trodde inte han fuskade, för jag kunde ju aima ut honom och alltså när jag aimade bra då hade vi ungefär samma aim. Eller att han kanske hade lite bättre än mig, i alla fall Shaft då. Men det var ju, jag fick ju pusha mig själv genom att spela mot honom. Och det gjorde att jag själv blev bättre. Att jag var tvungen att spela runt till hans aim och ja, försöka spela smart och ja, men det var först 2008 jag verkligen fick testa mig själv när jag åkte på GameGune. Jag kommer inte ihåg riktigt vad jag var på GameGune där jag kom topp 6 någonting tror jag, va? Eller vad kom jag? Ja, jag tror det, ja, precis. Ja, men samtidigt så kände jag ändå att visst, jag var som en oslipad diamant nästan. Eller vad ska man säga? Jag kände att jag var bra, men jag visste ju inte hur bra jag var. Och för att när jag prackade mot folk, då vann jag ju mycket. Jag visste ju att jag spelade ju seriöst och time items bättre än alla andra typ. Men jag visste inte hur bra jag var. Men GameGame var jättekul att åka på. Sen var det
ESWC Athens som jag kom tvåa. Men innan det så var det andra sådana turneringar som jag inte fick invite till. Samtidigt, till exempel, jag tror det var i Paris eller någonting sånt. Samtidigt som jag kände att jag var topp 3-spelare utan att jag någonsin hade varit det. Så satt jag och tittade på när de spelade. Jag satt hemma och tittade på under turneringen. För jag fick ju ingen invite. Och så kände jag att jag borde ha varit där. Men jag var inte där. Men sen kom jag till Athens och kom tvåa och fick visa mig lite grann i alla fall. Ja. Nej, men det var ja, men det är alltid på den tiden var det bara kul att pusha sig själv hela tiden, att inte för att bli bättre utan att det var bara kul att spela mot högre motstånd. Och att man fick utmana sig själv, och det var vad jag tyckte var jävligt kul. Vad kommer du ihåg från den här tävlingen i Aten? För var det inte... Vem var det du förlorade mot? Var det Rafa du förlorade mot i finalen? Ja, jag förlorade mot Rafa, ja. Alltså, vad kommer du ihåg från turneringen? Kommer du ha något speciellt minne därifrån? Jag kommer ihåg att jag spöade bra spelare som... alltså... Kommer inte ihåg vilka jag mötte. Cypher och Cooler var ju där, va? Cypher och Cooler. Ja, jag tror att jag vann över både Cypher och Cooler, och de visste ju inte att jag var så bra då. Att jag var bra. Och så att... jag kunde ju känna deras aggressioner, för de tror jag att de förlorade mot någon sämre spelare typ. Eller alltså vad jag minns i alla fall. Men... nej, så jag kommer inte ihåg så mycket egentligen. Jag kommer ihåg... jag hade kommit till final, eller först hade jag vunnit stora matcher. Jo, just det. Kommer inte ihåg vem det var mot. Undrar om det var mot Cypher eller någonting. Men på DM6 så var det att... jag visste att Heavy Armor, Red Armor, skulle spåna snart. Och så visste jag att min enemy, om det var någon Cypher eller vad det nu var, jag visste att han skulle komma på bridge. Eller jag trodde att han skulle komma dit. Så då gömde jag mig i trappan nedanför. Och innan Red Armor spånar. Och när väl... så att eftersom att han går dit till bridge, han ser mig inte. Men jag som då smyger upp, då kan jag börja skjuta på honom innan han ens vet om det. Och det är typ sådana grejer som... ibland klickar det bara till huvudet på mig att nu jävlar, nu gör jag så här. Och så... Alltså, jag kunde ibland på de tiderna när man tyckte det var kul, så kunde man bara... Man var så inne i spelet att man kom på såna jävla konstiga grejer som ingen annan skulle tänka eller tro på, så att det fungerade, typ. Så att det jag kommer ihåg att jag gjorde såna snygg move där vid bridge i alla fall, att vem skulle göra sånt? Vem gjorde sånt på den tiden? Det var inte många. Sen kommer jag ihåg finalen mot Rafa. Vi spelade utomhus. Okay. Utomhus på en stor scen. Okay. Så det var ju publik och högtalare, vet. Och det var min första final. Och det var utomhus i Grekland. Alltså det var häftigt. Och jag var ju så glad att jag bara tog mig till finalen. Att även om jag kunde ha vunnit finalen så var jag ändå så jävla glad. Och jag hade redan på den tiden planerat min resa. Att jag skulle stanna 1 eller 2 dagar längre i Aten. Så att alla andra åkte hem typ dagen efter, eller vad det var, efter turneringen. Och jag som hade kommit 2 var jätteglad. Jag var utomlands, fint väder, varmt. Gick runt där på... Jag hittade ett... vad heter det? Inte kebab, vad heter det? Gyros. Gyros. Jag hittade ett gyroställe precis runt hörnet för mitt hotell. Så jag gick dit. Det var första gången jag åt gyros. Jag tänkte så här. Gyros.
Eller kebab utan... Eller kebab med pommes frites tänkte jag, vad äckligt. Så första gyrosen jag köpte kastade jag ut pommes fritesen. Och sen nästa gyros jag köpte så kastade jag ut hälften pommes fritesen. Tredje gyros, fan vad gött med gyros och pommes frites. Första gången jag har gyros. Sen så jag gick runt på marknader och för mig själv och hade bara jättegött i solen och ja, det var därför jag kommer ihåg det så jävla bra, för att första gången jag kommer tvåa och att känslan när man fortfarande är kvar utomlands och kan njuta av det blir ingen seger, men det var seger för mig att komma tvåa. Ja, ändå. Det var min första bra placering. Så det är vad jag kommer ihåg mest om det. Jag kan tänka mig att det kändes bra, absolut. Speciellt när man liksom, det var liksom lite som din debutturnering och så spelar man så jävla bra och sen så... Jag tror fan du berättade det där om gyrosen. Jag kommer ihåg att du har berättat det för mig innan. Jag tror du sa det till mig i Bukarest eller något sånt. Jag fick en sån déjà vu nu. Men bara lite snabbt. Jag tror du representerade ett lag som heter Excello på den här tiden, va? Vad är historien bakom det? Bra fråga. Okay. Alltså vad jag vill minnas så var det på den tiden så ville man ha... Det är ju inte som det har varit sista åren nu med QPL och allting, att på den tiden var man ute efter, inte prispengarna bara, utan att få LAN-support. Eller någon support överhuvudtaget. Att spela och få någonting överhuvudtaget. Så att... kommer inte ihåg exakt hur jag hamnade i Excello, men jag var med i olika smålag där jag fick SteelSeries produkter, musmattor och muss och allt sånt här. Och så sen hur jag hamnade i Excello kommer jag inte ihåg, men jag var där ett tag och han som Tomahawk som var min manager där, han jobbade på då... vad heter det? Han jobbar på Zoe och där de tillverkar möss och sådär. Men på den tiden så... Nej, men det... Så att jag har hållit kontakten med honom sedan dess. Eller nästan alla i e-sportvärlden har gjort det, känns som. För han skickar möss till allihopa, känns det som fortfarande. Så det... Ja, nej, men hur jag hamnade där, jag kommer inte ihåg det faktiskt, men det... Ja, det är lugnt. Det var väl för att de kunde erbjuda någonting där, och att de kunde erbjuda support till events, eller vad det nu var. Det var väl något sånt, antar jag. Ja, men det är bra, intressant. Du representerar inte dem så jättelänge, inte vad jag kunde se på Wikipedia i alla fall. Det var mest, jag tror bara det var GameGoon och ESVC som det kan ju som sagt, Wikipedia är inte helt komplett så, men oavsett. Sen så kommer vi till 2009 och det känns lite som att, alltså året efter, det kändes som att det var då lite saker och ting tog fart. I alla fall vad jag kunde, vad ska man säga, det intrycket jag fick av att skumma igenom dina resultat. Du blev ju signad av Fnatic och sen så började du spela mycket mer internationella turneringar och sånt. Har du mycket minnen från 2009? Bland annat så, du kom tvåa, det var ju QuakeCon 2009, du kom tvåa och trea. De hade ju oftast olika tävlingar på den tiden, va? De hade ju typ så här, de hade Duo eller sen hade de kanske CTF, eller jag kommer inte ihåg vad det var, men väldigt bra resultat på båda de två QuakeConen. Vad kommer du ihåg? Kommer du ihåg något speciellt från din Fnatic-tid och de här, det året? Nej, men det började faktiskt så att jag var arbetslös i typ 1-2 månader eller någonting sommaren 2008 tror jag det blir. Och det var det som var ett litet startskott för att visst, då spelade några mer timmar hemma. Även om det var på sommaren och man gjorde saker ute och sådär, så var det ändå att att inte ha något jobb att gå till, utan att ha energin i huvudet och fortfarande lägga energi man har på att spela istället. Alltså även om man mycket annat så jobb tar mycket energi, men så det var det som var startskottet tror jag, för att verkligen där jag kunde pusha mig själv lite extra när jag väl spelade. Och det var inte länge jag var hemma. Jag var arbetslös, det var jag mellan jobb, bara mellan ena jobbet och andra jobbet, så
var det kanske 2 månader eller någonting. Och det lilla gjorde så att jag tog nästa steg så att säga i spelandet. Och ESWC Athens 2008, jag tror om det var sista eller om det var en av de sista turneringarna i Quake 3. Sen kom ju, och just det, jag tror till och med efter det typ första Quake Live-turneringen var nog efter Athens eller något sånt. Jag kommer inte ihåg exakt, men det var typ någonstans där. Och dit åkte inte jag. Jag tror Cypher var där och undrar om inte han vann eller något sånt. Men då första Quake Live-turneringen, andra Quake Live-turneringen 2009, där mer folk åkte än 2008 då. Då hade jag ju precis spelat upp mig i Quake 3. Så att jag var ju på toppen i Quake 3. Och då kunde jag ta med min erfarenhet och mitt shape och allting från 2008 till 2009 till QuakeCon där då. Därav att att jag spelade så pass bra. Sen var faktiskt, alltså när jag kom dit, jag kommer ihåg, det var första gången jag var i Dallas 2009. Det första jag gör när jag kom dit, jag stack till gymmet, jag tror med Linkin tror jag och någon mer. Så det var liksom, man kommer dit och bara mår bra för att det är så häftigt att åka utomlands. Alltså det är, när man är ung och ska dit och tävla och jag är e-sportproffs, jag betalar resa eller vad jag nu fick eller om jag betalar själv, jag kommer inte ihåg. Men bara vara där. Och sen så det var man bara latchade innan turneringen och hade gött käka och sådär och sen under turneringen så träffade jag alla underbara människor i Dallas och på QuakeCon. Det var ju de som var admin där. Det var man fick i princip sin egen dator och kunde sitta och chilla och det var som man fick sånt man fick sånt lugn och bara sitta där. Att det var ingen stress och på den tiden var det inte lika tjoff med schemat, alltså spelschemat. Utan vi spelade ungefär den tiden och höll det hyfsat, men ingen stress att nu måste du börja spela. Utan det var bara att när båda är redo, då kör vi igång. Så att så man hade ett lugn i sig själv och att det var lättare att prestera. Men sen kommer jag nog inte ihåg så mycket förutom tight match på ZTN mot Destruct eller om det var Cypher eller vad det nu var. Typ en av de sista matcherna. Sen är det finalen mot Ruffer, vad jag kommer ihåg. Där första banan, jag trodde jag skulle förlora. Det var en ny bana, Clan Arena-bana, Trinity. Som inte var, det var inte många som hade spelat den så mycket. Men jag tror att jag låg under. Och visst, jag hade spelat den lite grann, tränat lite sådär, men inte mycket. Det var ingen som hade gjort det mycket. Men i alla fall i matchen, jag ligger under. Och sen får jag en frag. Och så får jag typ en spawn-frag. Och sen rullar det bara på. Typ han bara spånar framför mig hela tiden, kändes det som. Jag låg under och så fick jag bara flyt och så vann jag första banan. Och sen undrar om DM6 var andra banan. Där jag gjorde liknande sak som i Athens när jag kom tvåa där. Och det var då att först hade Rafa egentligen överläge. Jag tror han ledde över mig precis på slutet av matchen. Men hans ammo tog slut så jag dödade honom. Och så blev det lika. Och sen visste jag att han var på Yellow Armor uppe vid Pillars typ.
Och jag gömmer mig nedanför. Och han hoppar ner. Så att jag kommer bakom honom. Och sen var det typ lite katt och råtta-lek med att jag smög runt och alltså det är bland den matchen, just de situationerna där det bara klickar till i huvudet. Och så gör jag såna här smarta grejer. Det var jag minst mest i hela min e-sportkarriär typ. Och DJ Wheat som hypade upp hela den matchen som fan. Det blev helt tyst och så började han, när jag gjorde mina moves, så han höjde rösten och gjorde det jätteintressant. Så det var... jag tycker att det är jävligt tråkigt att Vodsen har försvunnit där. För den matchen, den var någonting att se på slutet där faktiskt. Men det är vad jag kommer ihåg mest. Sen förlorade jag tyvärr 3 raka, för jag vann ju den DM6 då. Jag vann första 2, bäst av 5. Och så förlorade jag 3 raka, men... ja, det... CTF kommer jag inte ens ihåg, förutom att vi körde... var typ... Vi kom 3. Och det var typ vi och de andra bästa amerikanerna. Vi mötte de bästa amerikanerna i semifinalen. Så att de som kom 2, amerikansk lag, vi var ju bättre än dem, men på grund av brackets så kom vi ju 3 istället för 2 eller 1 då, på grund av single elimination. Men att det var första... vi visste att vi skulle egentligen ha vunnit. Ja, just det, jag kommer ihåg där. Jag tror det var den turneringen eller nästa år som vi spelade CTF 2. Och så gjorde jag en risky move. Jag var flaggdef på den banan. Så gjorde jag en risky move. Och så tror jag att NM hade simmat under vattnet och tagit våran flagga. Och tror att det var där de vann. Men annars så var jag stabil som fan på flaggdef där, förutom att missade en enemy som kom in, smög in och tog flaggan och kappa sista... så att vi förlorade sista matchen där. Spelar du alltid i flaggdef när ni körde CTF? Det började så att... jag vet inte hur mycket du kan om Quake 3 och 3M Teams. Men förr var det ju Ice Clambers och Eyeballers och sådana lag som var topplagen. Svenska lag. Och jag som spelade så jävla mycket pickups. Jag kom in på ett jävla bananskal och var stand-in för Eyeballers i CTF. Så att det blev typ... när man körde Spider Crossings så hade deras taktik var... Det var 5 mot 5 på den tiden. Och deras taktik var att en stod i flaggdef då, en i basen. Och en def low och en def high. Så att det är 3 defs i princip. Och när det är rätt läge så pushar man med många. Så det blev typ att... Även om inte jag var jättebra just då, 2004, 2005, vad det nu var, något sånt. Även om inte var jag jättebra. Men vad jag kunde göra då, det var att samtidigt som jag började lära mig duell så kunde jag spela flaggdef på hög nivå genom att jag tajmade självklart items då i basen och sånt där. Så det var ju min starka sida i både i duell och CTF och TDM. Men så att jag hade nytta av det i vilken game mode det än var. Var var vi nu? Vad sa du? Om jag spelar flaggdef? Ja, men det blev så för att när jag väl spelade upp mig... Jag började flaggdef där. Så det var som att jag fick vara stand-in hos dem, tror jag, som jag började köra flaggdef typ. Och sen blev jag bättre på duell och då platsade jag bara som... Alltså helt plötsligt så... Det var som naturligt att bara köra flaggdef. Och sen när det väl gällde, under den här tiden när jag väl blev bättre. Just det, redan då var jag bra på CTF förresten. Redan 2005 och sådär. Så att även om det inte var någon duell direkt 2005, 2006 och så här.
lite 2006, så körde jag ändå mycket CTF på pickups och online-turneringar och sådär. Och ja, man pushar sig själv hela tiden där och jag var ju i toppen. Jag var ju verkligen toppflaggad för just då vid den tiden när många utav de bättre egentligen hade slutat spela och sådär. Som spelare inte jag spelade för ja, sen 2000 och sådär. Men det blev så naturligt för mig då som sagt att flagga för CTF och eftersom jag var duellspelare och sen fortsatte det bara sådär att stabil flaggdef som även kunde pusha med power-ups och sådär. Och det var ju min specialitet när jag var som bäst. Att kunde vinna med 3-2 och jag dör nästan ingenting. Jag är flaggdef, men det är jag som kappar alla 3 flaggorna. Så att även om vi vinner med 3-2 och jag deffar så är det jag som kappar alltihop. Typ, många sådana matcher var det. Och det var sån jävla skön känsla när först när jag står som en jävla vägg i basen som def och sen även kunna kappa. Alltså jag känner mig att jag var bäst i alltså när jag deffade och sen även när man anfaller. Det blir dubbelt upp att såna jävla dopamin-releaser man fick. Och det var mycket det som gjorde att man fortsatte köra. På den tiden var det bara för skojs skull egentligen, men det var ju kul att pusha sig själv. Och det var inte alls för turneringar och pengar egentligen. Självklart ville man vinna turneringar, men det är alltså online-turneringar och sådär. Men det var såna här dopaminkickar att det... Ja, det är svårt att hitta sånt i verkliga livet. Ja. Så, ja. Och ja, jag bara tänkte fråga snabbt om alltså när du blir upplockad av Fnatic och sådär. För jag kommer att jag tror också det är någonting du har sagt till mig på något LAN eller så att det var jävligt nice att vara spela för Fnatic och så, men att de var ju såklart, de hade ju lag i många andra spel och framförallt CS typ. De var ju typ nästan bäst i CS under den tiden. NiP hade ju disbandat och det var bara SK och Fnatic kvar som spelade i CS och så vidare. Så de var liksom rivaler där hela tiden. Och att man som Quake-spelare liksom, vad var den största skillnaden att spela för Fnatic? Alltså fick du mycket? Fick man någon lön? Eller alltså, liksom, hur var det? Kommer du ihåg det? För det första är jag inte säker på hur jag kom in, men jag prackade ju mycket med Strengths på den tiden och han och jag har haft några practice partners genom åren. Strengths var en utav dem. Sen har jag haft Noctis. Vi körde mycket Aerowalk. Där han kunde ju spela smart och jag körde ju bara på items typ, så att jag var ju tvungen att alltså det är beroende på vilka olika spelstilar man spelar emot. Som Noctis då, han spelar jävligt smart med bra positioner och allting. Och då var jag tvungen att spela runt det. Genom att jag kunde inte riskera för mycket om jag inte hade tillräckligt hög stack med armor och sådär. Och samma sak var det mot Strength, så att mot honom var det ännu viktigare att köra med eller med stor mappkontroll, att ha mer armor hela tiden. För jag behövde i genomsnitt så tjaftade han mycket bättre, eller inte mycket, men i genomsnitt så tjaftade han bättre än mig. Men jag kunde också tjafta ut honom ibland. Och man hittade ju såna här positioner där jag visste att jag skulle träffa mer än honom. Så att hur jag kom in i Fnatic, jag tror, jag är inte 100% säker nu. Jag tror det var att Strengths kan ha fixat in oss där, tror jag. Både mig och honom som... eller om det var... Antingen var det för duell eller för CTF. För QuakeCon. Jag kommer inte ihåg om det var antingen eller där. Men det var så jag kom in och sen då känner man sig ju ännu mer professionell när man var inne i typ det största laget. Ja, fick träffa de bästa Construct-spelarna, Get Right allihopa. Reste med dem. Jag fick gaming-laptop.
visserligen CS-lagets gamla, men det var fortfarande jättehäftigt för mig. Alltså en jättefin gaming-laptop. Och det var jättekul att vara i Fnatic. Vi fick... de hade ju massa olika sponsorer där det vart mycket att man fick göra promotionjobb för deras sponsorer. MSI bland annat. Jag åkte ju till Sydafrika 2 gånger, i Johannesburg. Ska vi se. Vad heter de? Deras Expo, Rage Expo var jag på 2 gånger. Och jag har faktiskt en fin tavla här. Jag vet inte om man kan se. Vänta, jag kan testa här. Ska vi se. Nej, man ser inte här nu. Men här är en fin tavla som min mormor har målat. Ja, okay. Och här har jag liksom... Jag kan skicka en bild senare. Men där i alla fall står information om mina turneringar och placeringar och sånt här. Från typ 2006 till 2013 eller någonting. Och där har jag bilder på mig från Rage Expo och sådär. Men i alla fall. Så att jag fick åka på resor. Fnatic skickade iväg mig på resor för att göra PR-jobb. Åh gud, det var så kul. Alltså bara resa och andra länder har kul. Jag åkte dit med Linkin och en kodspelare och sådär. Spela på turnering där. Visa upp oss. Nu har jag typ tappat mig, men vi pratar om Fnatic. Nej, men allt som allt så var det man kände sig mer professionell i Fnatic. Fick tröjor, hårdvara eller mus. Jag fick en hel kartong med massa mus och musmattor och grejer. Och angående lön och sådär, jag fick spelarsupport. Lön tror jag inte jag hade så mycket. Strengths hade det. Men lön var beroende på hur väl man placerade sig på turneringar. Och jag var ju hela tiden bättre, eller i början var jag bättre än Strengths. Sen blev det så att jag var lite bättre än honom, fast han tog ju igen. Och sen blev han bättre än mig på slutet i Quake 3 där. Eller Quake Live. Och då var det han som fick lön, men inte jag. Men ja, i samma veva så det var jättekul att åka iväg och tävla, men jag jobbade ju samtidigt på den tiden och nej, det var inget. Jag tappade mig. Okej. Ja. Så att, ja, du fick inte så mycket lön. Det var mest om man placerade sig bra, men du fick jävligt mycket nice gear och sånt. Ja, exakt. Och bara... Alltså det som var mest värt för mig, det var resorna. Ja. Det var ju vad jag egentligen ville ha ut av det mest. Att... alltså jag älskar att resa och att få resor gratis. Även få... när jag var i Johannesburg 2 gånger. Så vi hade egen chaufför som körde oss dit vi ville. Jag och Linken var ute och festade samtidigt som de som skulle ta hand om oss bara satt och tittade på typ. Vi, bara för att ta hand om oss, du vet, för att det kunde vara farligt i Johannesburg. Vi hade sån här MSI-dinner med hela MSI-ligan där som tog hand om oss och som jobbade där. Och gick och käkade på vad heter det? Asiatiskt ställe med typ vad heter det? Råfisk. Hjälp Sushi. mig. Sushi. Ja, jag tycker inte om sushi. Jag har ätit det kanske 3 gånger i hela mitt liv. Ja. Alla 3 gånger Rage Expo. Okay. Eller när jag var i Johannesburg med dem.
Eller 3 eller 4 gånger var det där och käkade. Och de hade en sån lek där som... shit, detta var länge sedan. Det här var jättekul. Det var så här rolig lek som de hade. Att... först var det det var shotglas. Ett litet shotglas. Med någonting äckligt i. Typ någon rom eller någonting. Och på det här shotglaset så var det ett rått ägg. Med skal och alltihop. Leken var den att man skulle ta ägget, dricka upp innehållet i ägget utan händer. Och sen spotta ut äggskalet i tomma shotglaset. Och det här var en jätterolig lek för det är ju inte jätteenkelt alltid. Så först fick man liksom böjas ner. Ta ägget, råa ägget med munnen. Göra sönder skalet i munnen. Suga i sig innehållet. Vilket det var några stycken som höll på att spy av. Och sen skulle man samtidigt som ha äggskalet i munnen. Fick typ ta det till ena sidan av munnen. Och skulle man ner igen utan händer. Ta shotglaset i munnen. Och försöka dricka med öppen mun. För du har ju shotglaset i munnen. Och sen skulle du ställa ner shotglaset på bordet. Och spotta ut äggskalen där då. Så det var en sån här lek som... det var kul att göra. Alltså en sån här grej som jag alltid kommer minnas. Det var kul. Ja, det förstår jag inte minst. Det låter jävligt obskyrt på något sätt. Ja. Och... alltså det... När man åker iväg på sånt här och man är fortfarande ung och bara happiness. Allting jättebra och ja. Ja. Har du någonting att säga? Ja, absolut. Vi fortsätter. Det var jävligt mycket. Det var jävligt roliga anekdoter och sådär. Men vi spolar fram lite för i 2011 så tog det ju slut med Fnatic. Kommer du ihåg varför det tog slut? Nej, jag tror Fnatic började tappa intresse för Quaket för att det var ju så att Quake Live var ju nytt 2008 men det var ju först 2009 som 2008 var nog typ bara på Quake en sån här early access turnering typ tror jag för mig. 2009 var ju första stora turneringen hör för mig. Förutom kanske DreamHack men det var 2009, 2010 och sen Fnatic gick in i förhoppningar om att Quake skulle... Alltså Quake har alltid... Quake var ju större än CS först runt 2000-talet. Det var ju först strax efter det här som CS gick om Quake. och Fnatic gick självklart in då när det kom ett nytt Quake. Men sen blev det ju inte så pass stort som de hade hoppats på. Och då kommer jag inte ihåg exakt, men jag tror att Strengths var nog kvar i Fnatic ett tag till, tror jag. Eftersom att han hade bättre placering än mig just då. Strengths kom ju 3, 4, 3, kanske 2 och så här. Så att en sån spelare en sån spelare vill de ha kvar som kom upp på topp 3 mycket. Men jag då som kommer inte ihåg vad jag hade, men topp 4. Ja, jag kommer inte ihåg vad jag hade, men jag var ju utanför typ topp 3 i alla fall. Så länge det inte var lagturneringen då. Yeah. Men i duell så var jag nog strax utanför topp 3 tror jag. Sen var det ju beroende på om det är single elimination eller double elimination. Men det var ju mycket single elimination som gjorde så att även om jag visste att
ja, det är bara 2 spelare som kan ta mig på hela den här turneringen. Men om jag får båda dem, eller om jag, ja, då kan det bli så att jag kommer topp 8. Beroende på vem man får möta och sådär. Så, så jag själv började tappa intresse egentligen runt 2010, eller alltså det var jättekul, men jag började festa på 2010 tror jag, alltså mera. Och då var det, men samtidigt var det så att jag var fortfarande så pass seriös att, eller seriös kan jag nog inte säga, men jag kommer inte ihåg vilket år det var, men 2009 eller om det var 2010 inför QuakeCon så var jag sommar ute. Jag gick ut på krogen, alltså man satt ut på uteservering och drack öl. Och så ringde Fnatic-spelarna mig då. Så det var 2009 eller 10. Du har spelat CTF med Fnatic, Linkin, Sturmy, Deus och jag då. Och så hörde de av sig med att ja, vi hade prack. Ja, då var det bara halsa ölen och sticka hem och pracka liksom. Men så att ju mera, det var där jag började festa typ. Och samtidigt, då var jag ung på den tiden också och jag kunde hantera det att kroppen orkade. Jag kunde spela bakis och fortfarande prestera. Jag kunde vara full och fortfarande prestera ganska bra. Men det var typ där jag började. Visste att jag kanske inte var 100% som jag borde varit eller som jag kunde varit. Men allting i livet var bara... Det var liksom... Allting var bara bra i livet. Och allting flöt bara på. Och vad jag än gjorde så var allting jättebra. Och jag brydde mig inte om jag kom 2 eller topp 8. För mig var det jättekul att bara åka och tävla och resa och träffa folk och ja. Men antagligen hur jag åkte ur, kommer inte ihåg vad det om Fnatic du pratade nyss om eller? Så var det att jag tror att jag lämnade Fnatic när ett kontrakt tog slut. De ville inte förnya, typ något sånt på grund av att jag inte hade haft tillräckligt bra placeringar antar jag då. Med tanke på att de tappade intresse för, ja, de hade mindre intresse för Quake. Ja. Utan de satsade ju mer på CS och just det. Call of Duty och sådär. Ja. Nej, så det, ja. Samtidigt så det var en ganska statement i så fall ifall det nu var så att de, vad ska man säga, subkontraktet för att du inte hade tillräckligt bra presteringar. Senare det året på QuakeCon 2011 så spelade du ju med ett lag som, jag ska försöka uttala det, Salivating Monsters eller något sånt. Det var ju Avec, Kryssa, Noctis och du. Och ni vann ju QuakeCon där, $16,000. Det var ju alltså en stor fet jävla vinst. Kommer du ihåg något från den tävlingen? Det var ju jag på den tiden, som jag sa tidigare, att jag och Noctis var ju practice partners typ i duell. Vi körde jättemycket airwalk. Alltså, jag kommer inte ihåg att vi spelade så mycket natt. Jag kommer nästan bara ihåg airwalk. Men vi hade bra kontakt. Ja, han var en av de spelarna som jag var bäst buddy med ett tag. Så Noctis då, som är jävligt, han har talang. Han är duktig alltså. Han skulle göra upp laget. Jag kommer inte ihåg vem han tog in först i laget. Men så att det blev jag som sagt. Noctis, jag, Avec och Krysa. Avec visste jag inte ens var så bra i TDM då. Men jag visste att Krysa och Noctis var jättebra i TDM. Avec visste jag var jätteduktig på duell. Så jag visste ju att det skulle funka ändå. Och jag tror att målet med att vi gjorde just detta laget, det var att vi skulle vinna över, jag tror att det var Ice Climbers. Jag tror att de körde Ice Climbers Clan Tag då. Det var väl Toxic,
Sturmy, Linkin och Fox. Kan det stämma? Jag är lite osäker just nu. Jag är lite osäker, men jag tror att det var laget. Så det var ju... Vi visste att vi skulle göra upp ett lag för att kunna för att kunna spöa dem. Och de var ju egentligen favoriterna då för Toxic, Fox, Linkin, alltså Sturmy. Alltså, det här är typ vi och dem, två sådana topplag. Det var svårt att ens hitta det i Quake Champions överhuvudtaget. Alltså det är sådana toppspelare. Och det jag kommer ihåg, det är när vi väl börjar pracka. Alltså det är... Jag som kallades för Mr. Pickup. Jag körde ju mitt race först. Time items och så här och det blev Noctis som är då talangen. Och han som är TDM-stjärnan. Han såg i ganska tidigt skede vad vi gjorde fel. Och det var så jävla grymt för att jag hade inte tänkt på detta sättet tidigare, men det blev... Han... Innan någon prack eller efter någon prack eller vad det var så tog han till möte, så vi satt och snackade om hur man skulle spela. Och jag kommer inte ihåg exakt vad han sa, men han sa mycket. Men han berättade om TDM Basics som egentligen, visst, jag är Mr. Pickup som kör pickups mot... Då är det inte... Då har man inte riktigt grunderna på plats, utan man kör mer individuellt sett så vi har bra. Men inte just i teamplay och sådär alltid. Men han började berätta om basics, till den basics, och att det handlar om att typ om två spelare om två teammates skjuter på samma motståndare så dör motståndaren snabbare. Om två stycken teammates med bara machine gun, som var klenare på den tiden än i Quake Champions. Om två stycken eller tre stycken med bara machine gun kan döda en motståndare som har bästa vapen och stack. Alltså han försökte få in det i våra huvuden att samarbeta, spela så här. Sen gjorde han typ taktiker där Sparty på den här banan gör du det, Avik på den här banan gör du det. Noctis var ju hjärnan i det hela, liksom hur vi skulle spela. Och vi började väldigt svajigt. Sen spelade vi bättre och bättre. Och jag visste ju att vi alla visste egentligen att Fox hade ju inte spelat på ett tag, men så vi visste att han var lite out of shape sådär. Men de andra, Toxic och Linkin och Sturm, hade ju spelat mycket och nej, så vi visste att de hade en svag länk. Och jag tror att undrar om det var sista banan i turneringen när vi spelar mot just Ice Climbers i finalen, som det är mer CES-bana, DM20 tror jag kommer inte ihåg vad det heter, men DM20 tror jag, något sånt. Där det handlar om mer aim-sessing, att antingen kampa LG-rummet eller sessa på Railgun och Red Armor hela tiden. Vad betyder sessa? Alltså okej, spela snabbt, pusha, vara aggressiv. Det finns ju, vet jag inte om du kan den banan, men DM7 i alla fall i Quake 3. Då var det mycket om att många körde ju så att de rushar Red Armor-rummet, som är ett jättestort rum, tills de dödade allihopa och fick kontroll på det rummet. Sen campar de bara där. Och mycket så, många banor var ju sådana att pusha, köra aggressivt tills man får kontroll över ett rum, och så sen stannar man där och campar och har items och sådär. Och nej, men så Fox då, som var lite out of shape, han hade ju lite sämre stats på den banan. Men om det var han, alltså vi spelade bra, de spelade bra.
det var en jävla turnering. Får man, nu vet jag inte hur man ska säga detta, men Avek, han inför finalen så hade ju han rökt på lite grann. Okej. Så att han var ju verkligen, han var sån liksom. Ja, just det. Helt inzonad. Helt inzonad. Jag kommer ihåg på OSP DM5. Han är ingenting speciellt, men han var helt inzoomad på megahealthen och sånt på den banan. Timar perfekt och det var bara jävligt. Alltså alla var sån här final. 2 topplag. Där alltså det är kul att spela lagturneringar och att spela på stora scenen i final och vinna och ja. Nej, det var kul. Ja, det låter som du har många minnen därifrån, men det blir ju så liksom. Jag tror speciellt när man spelar i lag. Alltså jag har ju själv spelat massa CS och sånt inte på jättehög nivå, men spelat massa turneringar och sånt med mina polare och så. Man får väldigt mycket minnen av det. Man Ja, kommer exakt, ihåg mycket exakt. sådana här Ja. roliga grejer som andra har gjort och Ja. saker som sades och hur man la upp det och så. Men det som jag tycker är intressant är att du säger att alltså vilken jävla mastermind Noctis verkade vara. Alltså, han hade liksom defaults på alla banor och sånt. Och det känns ju som någonting som det har man ju inte nu till exempel. Alltså, det känns lite mer plojigt nu. I alla fall än så länge. Vi ska se vad som händer i framtiden. Men, det var ju alltså sen Noctis, det syntes ju verkligen på hans stats. Men han var ju verkligen den spelaren som skulle hålla sig vid liv. Och verkligen köra power-up runs och sådär. Ta Red Armor för att ta power-up och verkligen plöja undan allting. För han var... han visste exakt vad man skulle göra och han var så jävla stabil när han väl gjorde det. Att om jag tog en power-up till exempel, då kunde det bli liksom... Antingen kunde jag göra jättemycket eller så kunde jag tabba mig. Men samtidigt så överlag så var jag ändå hyfsat stabil. Alltså ena stunden gjorde jag jättebra grejer. Ena stunden kunde jag sätta 10 race på raken. Sen kunde jag liksom tabba mig och du vet. Men Noctis var ju alltid, han var så jävla stabil. För att på den tiden var det weapon items spånade efter 30 sekunder tror jag det var. Och det var det mer, det var inte bara items att hålla koll på. Utan det var weapons också. Så att dog du då tappar alla vapen och Machine Gun var sämre på den tiden än Quake Champions. Så att han höll sig vid liv och han var grym. ja, det är kul att höra. Men det låter som det var ett väldigt bra år. Sen så kommer vi till 2012 och då verkar det nästan som att det började varva ner, i alla fall du började varva ner känns det som. Jag hittade inte jättemycket turneringar. Jag hittade som sagt, Wikipedia är inte helt uppdaterad, men jag hittade, du var på DH Summer och du var på DH Winter. Och sen så var du på ett LAN i Nederländerna och du kom topp 8 i alla de här 3. Kommer du ihåg på rak arm om det var något mer? Alltså redan här började ju Quake lite dö eller vad man ska säga. Det började ju varva ner rent allmänt. Jag kollar på lite på plus forward nu och det är runt 2012 Faceit-kupper, alltså online då. Ja. En jävla massa Sotax. Det var mycket online var det. Med då DreamHack kanske 2 gånger per år i bästa fall och ett QuakeCon. Men även du vet, även om det varvade ner lite grann så var det ändå alltså jag sitter där och kollar på Plusforward nu som sagt och det är jättemycket kupper. Ja, mycket online, precis. Ja, det var ju veckovis och allting som ändå var aktivt. Även om det var många alltså folk spelade mindre och mindre ju längre åren gick där. Men betydligt mer aktiv där än vad Quake Champions har varit sista året nästan.
Ja, Så oja. även om det trappade ner så var det ändå... Du kunde ändå komma in på en söndag och spela cup eller... Ja, det fanns ändå kupper. Du kunde spela och tävla och få dina dopaminkickar och... Ja. Så som sagt, så jag började ju festa vid 2010 eller liknande. Och jag festade ju bara mer och mer och mer. Men... Så för mig var spelandet, det var bara en sån här bonus att extra dopaminkickar, kanske lite extra pengar ibland, ut och resa fortfarande, kunna köpa med sig taxfree sprit hem och Precis. för att ta till jag bodde med en, jag hade en lägenhet då med, hos en kompis, var vi två som bodde där. Och eh, så varje resa jag var ute på, jag fyllde ju resväskan hem varje gång. Så mycket sprit jag kunde bära. Både resväskan och Bagaget. ja, exakt. Mm. På, kanske inte bagage så mycket, men påsar i alla fall. Ja, okej. Med massa sådär. Och sen ja, hemma hos oss var det var alltid fester hemma hos oss. Nästan varje helg. Där ja, vi bjöd ju på spriten. Alla kom hem till oss. Ja, just det. Jag som jobbade samtidigt, plus tjäna lite pengar vid sidan av Quaket. Jag bokade typ 3 taxis och sånt fram och tillbaka mellan oss och krogen och det var... Förlåt. Nej, så det visst, jag festade mycket men samtidigt så gick man och spelade och det kunde vara typ så här att ja, nu har jag en cupmatch eller så här. Jag kunde vara och festa. Nu har jag cupmatch, nu går jag och spelar. Alltså du vet, kunde ha massa folk hemma. Kunde ha fest hemma. Men jag går och spelar. Och det är alltså typ bara matchen. Spelar bara en timme eller vad det nu är. Och det funkar bra liksom. Ja. Ja, men kul att det började komma igång mer online där. Och det är också viktigt att Ja. det är också viktigt för en scen att det finns sånt. Det är lite det vi saknar nu, känns det som. Att vi har ju STT och sånt, men ändå, det ska ju vara på lite högre nivå kanske för att det ska vara roligt och sådär. Och just det, vet du vad jag kom på nu? Ja, jag kommer inte ihåg när, men det började ju med... Eftersom jag nickade Sparty så blev det ju Sparty Party sen. För jag började ju festa mer och mer. Och framförallt i Fnatic-tiderna. Sparty Party! Get Right, alla de ropade Sparty Party till mig. Var de också med och festade? Ja, alltså men man träffades på DreamHack och sånt. Så blev det ju att ja, ibland hamnade vi på samma efterfest och man snackade ju och man träffade ju på DreamHack träffar man alltid på varandra. Ja. På något eller annat sätt. Nej, så där med Sparty Party, det blir ju också så här... det blir gärna min grej lite grann också. Alltså även om... jag fick ju göra upp för namnet också, för nicket. Så det blir ju lite sådär att... Ja, på DreamHack, jag styr upp till efterfest och sån här. Jag måste visa liksom och... nej, men jag tänkte bara det när... det var en sån här kul grej som... så att det blev liksom... Samtidigt som jag ville spela och tävla så blev det Sparty Party samtidigt. Så jag kunde åka till DreamHack och dagen innan turneringen gå ut på krogen och dricka och sådär. Det var inga stora pengar på den tiden, alltså i e-sport. Alltså, när jag då kom tvåa 2008 och 2009. 2009 vann jag, det var $9,500 totalt. Där växelkursen, svenska kronan mot dollarn, var ju bara $1 var ju värt typ 6,4 kronor eller någonting. Jävlar! Okay. Ja, så det är ju så att de pengarna man vann på den tiden
du har ju själv, det kanske blir 30-40 tusen och så, eller visst, inte från 9500 men eller kanske det var 40 000 någonting. Men du har ju liksom att de pengarna man vann då, man gjorde inte det för pengarna. Nej. Utan man spelade för att ha kul. Jag spelade för att ha kul, åka på turneringar, träffa folk, bara ha kul, resa. Och pengarna blev bara en bonus. Pengar blir ofta en bonus så att ja, nu har jag kommit hit, nu har jag fått gratis resa. Nu kan jag typ bjuda alla laget runt på krogen en runda för att jag vann pengar. Alltså det... Ja. Så det blev liksom mitt... det blev Sparty Party. Ja, det blir din grej, ja, precis. Ja. Ja. Jag tänkte fråga dig snabbt det här med DreamHack och sånt, för det är någonting som jag har tänkt på mycket och så att fan, tänk om det hade kunnat finnas, liksom, tänk om de hade haft Quake-turneringar. De har ju haft lite Quake World och sånt, men tänk om de hade haft liksom, du vet, main Quake-turneringar och sånt. Alla hade kommit som back in the days. Hur var det på DreamHack? Hur var stämningen där? Var det något speciellt med DreamHack också, eller var de bara typ som en vanlig turnering? För det är ju ett LAN också, va? Det är liksom massa folk där. Ja. Alltså just QuakeCon har alltid varit min favoritturnering. Det är fortfarande min number one. DreamHack... det har alltid varit jävligt hög klass, förutom i Quake Champions. Men kan komma lite senare, men... med tanke på att jag är svensk admins, bra kontakt med allihopa, med admins. DreamHack, jättestort LAN. Största i världen, va? Tror jag, va? Ja. Bara vara på DreamHack är en känsla. Sen att du åker dit på turnering och du sover inte i sovsalen. Du sover inte på datorstolen som man gjorde förr när man var yngre och på LAN med kompisar. Alltså, du bodde på hotell. Jag åkte dit med jag åkte dit med en tjej jag dejtade lite grann. Bila upp dit. Och de gick ju på LANet och de spelade och hade kul. Samtidigt som jag var på turnering och festade och bodde på hotell. Alltså det är bara känslan att det blir lite så, jag är mer värd än er. Nej men det blir, alltså det är man får bra, inte riktigt så, men man får jävligt bra självförtroende och ja, bara vara där är ju en känsla med alla man känner och ja. Sen DreamHack-turneringen var ju alltid jättebra på den tiden. Sen sista åren i Quake Live, tror 2013 i alla fall, var det till och med vissa spelare som kunde casta, att de kunde kommentera och jag tror det var 2013 till och med som Avek sa att han skulle sluta tävla, sluta spela Quake och han satt på streamen och det blev känslosamt och det var en sån här var bara jättebra och kommer inte ihåg vilket år det var, men det kan ha varit samma år som 2013 som kan ha varit vintern tror jag, som en annan rolig grej. Eftersom att jag kände admins och allting så jag frågar admins, kan jag köpa hit pizza? Ja, det kan du göra. Till turneringsområdet då. Och ja, så jag tog taxi till en pizzeria. Beställde, jag kommer inte ihåg hur många, typ 15 pizzor eller 10 pizzor eller någonting jag nu köpte. Okay. Tog in det på turneringsområdet, eller taxi tillbaka. Taxi väntar självklart på oss. Kostar lite grann, men that's my life. That was my life. Kommer tillbaka till turneringsområdet med massa pizza. De var sliceade för mig. Bad om att få dem sliceade.
alla hade jättekul, käkade och undrar om jag bjöd in någon annan också som inte ens var med i turneringen och såna här grejer. Ja, det var den turneringen jag mötte Kinetic, en svensk CH-spelare som jag spelar mycket med nu. Diabotical och CH Quake 3 Alltså att och det så. var en svensk, vadå? Ja, Kinetic kallar han sig för. Ja, men Han vad är ska en man spela? Ja, okej. Clan Arena. Ja, Clan Arena, sorry. Ja, okej. Clan Arena. Mm. Och jag har spelat Diabotical och sådär. Så jag var bara tvungen att nämna hans nick där. Ja, visst. För han är en av de personerna som jag fortsatt prata med och har kul med och sådär. Ja, nej men... alltså det finns ju... Nej. Jag kan inte säga någonting annat om att DreamHack på den tiden var bara underbart. Ja. Det. Ja, det låter som det. Det låter som att det var bra stämning. Ja. Ja. Ja, men alltså, jag tänkte bara fråga snabbt, för vi börjar ju röra oss nu framåt, alltså vi börjar röra oss mot 2013, 2014, när liksom Quake började dö ut lite. Det var mest QuakeCon. Jag vet inte ens om det var något DreamHack 2014. Jag kunde inte hitta något i alla fall. Det kanske det var, men... Nej, den är jag faktiskt osäker på. Det kan varit 13, kan varit sista tror jag. Ja, jag tror fan det var det. Alltså, så att Ja. 2014, 2015, 2016 var ganska... Det var i princip bara QuakeCon då. Eller ja, QuakeCon, ja precis. QuakeCon och sen typ något lite LAN i Prag och sådär som bara var för skojs skull. Idroids eller vad det nu heter och sådär. Ja, Adroids. Online och sådär. Och sen så, kommer du ihåg hur stämningen var? Ja, först och främst, kommer du ihåg hur ditt tankesätt gick? Alltså var det någonsin... Jag menar, du kanske inte gick in dödsseriöst för det på den här tiden, men var det kände du också lite som Avec, liksom att nej, jag ska bara retira helt, jag ska satsa på något annat? Eller hur kände du liksom de här åren? Ja, du tänker 2014, 15, 16? Ja, precis, de sista åren liksom. På den tiden var det fortfarande festa mycket. På den tiden blev det mer stress på jobbet också och jag körde mycket hårda fester och sådär. Kunde åka kunde ta en bussresa, partybuss till Holland eller Tyskland sådär på fredagen. Var ute på festival, festa hela helgen. Komma hem sent söndag, fortsatte festa. Försöka sova 1-2 timmar och sen till jobbet. Och då var man sliten. Men det var sådana roliga grejer jag gjorde som var liksom mitt... just på den tiden var det höjdpunkten i mitt liv att åka på festivaler och sådär. Men samtidigt jag levde jävligt hårt under de här åren. Att man tog inte hand om kroppen, men samtidigt på den tiden kunde jag klara det. För att man var ju ung och sådär. Fortfarande ung. Så mitt mål var väl att jag älskade ju QuakeCon så att dit försökte jag fortfarande att åka. Men sen så... Ja, inför turneringar så försökte jag spela upp mig själv. Sen spelade jag inte så mycket utöver det. Men funkar ändå ganska bra. Just det, nu kommer jag på en grej här. Jag kommer inte ihåg vilket år det var, men det måste varit någonstans där. 2014 eller någonting. När Sot och Ins, när de castade massa... vad heter det? Vad heter de online-turneringarna? Just då. Solstack, eller? Nej. 125 FPS, va? Ja, just det. Så, nej, vänta. Nej, det kan varit Sotax eller vad det nu är. Ja, i alla fall online-turneringar under de åren. Och jag själv, jag har aldrig kollat mycket VODs och sådär. Jag har aldrig studerat mina matcher. Jag har aldrig... förlorar jag en match, då vill inte jag kolla. Jag vill inte se den matchen, jag vill inte ens veta av det. Förutom om det är en liten skitgrej som jag kan kolla bara. Vinner jag någon match, ja då kan jag kolla typ... bara för att få dopaminkickar så kunde jag kolla. Bara för att kolla vissa sekvenser som gör att jag själv mår bra. Men sen var det...
Sen började jag kolla lite grann, jag kommer inte ihåg exakt när det var, men det var typ 2013 eller kanske var 2013 till och med. Eller 14, jag kommer inte ihåg. Men det var något sånt och så började jag kolla lite grann när Soto och Ins castade och jag brukar inte kolla, jag kollar inte ens när andra spelar egentligen. Och när jag väl kollar när andra spelar så brukar jag chatta med folk och sådär. Men jag lyssnade på Ins och han sa några smarta grejer som satte bara klicka till huvudet på mig och till exempel hur Cooler spelade på den tiden på DM13 och sådär. Visst, han var Pacman och tog alla items. Men samtidigt på något sätt, jag tror det var han som började spela på sin mot lite mindre. Visst, han körde Pacman på items, men samtidigt så gick han på och körde lite mer på enemy också. Att istället för att ta varje item så att du blir jag är faktiskt lite osäker om det var cool eller inte. Men det var i så fall jag fick klicka till över på mig att istället för att bara gå på alla items så säger Ins att spela motståndaren istället. Så att man prediktar motståndaren mera. Gå ifrån det naturliga. Gör på det här sättet istället. Och bara för att jag kollar någon match där när han castar och säger det. Då klickar det till i huvudet på mig. Så även om inte jag spelade mycket så helt plötsligt från ingenstans så blir jag bara helt plötsligt blir jag bättre. Det är bara från en sån simpel grej. Det var visst nu senaste åren då är nivån mycket högre, men på den tiden var det att då hade folk sina olika spelstilar. Det fanns mer att lära sig på den tiden, så att var du verkligen som Rafa och studerade allting och spelade som fan, då snappade du upp från olika spelare och säger jag gjorde aldrig det, så jag hade bara mitt eget race. Men just där i alla fall att bara för att jag kollar de mapsen med Ins och jag tycker fortfarande det är jättekul att kolla på Ins när han castar, för att nu är han inte alltså han är smart nu, han har inte visat några results sådär, men i tävlandet sådär, men ja, han kan ändå, han är smart. I sig. Ja. Så det är så som sagt, de här åren jag spelar inte jättemycket när jag fokuserar på att festa och kul och jobba och sådär. Men samtidigt så spelar jag inför turneringar. Och då försökte man spela upp sig. Och så fick det gå som det ville. Men sen, jag kunde känna inför en turnering att jag är i mitt livs shape. Mycket på grund av, framförallt efter jag fick det från Ins. Att jävlar jag steppade upp liksom. Men även om man är i sitt livs shape inför en turnering och så är det kan det vara så att man har en dålig match och så är det single elimination och så åker man ut ändå. Så att även om jag kände många turneringar att jag är lätt topp 3-spelare, men så kommer jag ändå topp 8 och sådär. Och när jag väl kände att nu jävlar, nu är jag het. Och då sätter man också lite för stor press på sig själv. Och då blir man nervös och jag kommer ihåg det nu, det fattar jag inte då, men det vet jag nu efterhand att mitt aim blev ju jävligt skakigt många gånger. Även om jag var liksom i huvudet så var jag topp 2 många gånger. Men sen beroende på hur man ser det alltså. Men sen så var man nervös och spelade sämre någon match och sådär. Men ja. Ja, så blir det lite skakigt, ja, men så är det ju. Jag tyckte det är så kul att du säger att det var single elimination. Det tycker jag är så sjukt att man kommer till ett LAN och så är det typ single elimination. Och jag tror, var det inte vissa grand finals också som var typ en karta bara? Eller det kanske var mest i CS det var så? En karta, det kommer jag inte ihåg, men det kan ha varit i så fall om det är best of 5, men han som är från upper brackets har ju redan en vinst. Ja, just det. En bana i vinst liksom. Då räcker med att han vinner 2 bara. Men han måste vinna 3. Så ja, då kan en final gå rätt snabbt. Ja, precis. Ja.
All right. Nej, men det var intressant. Då är vi liksom lite klara med Quake Live och allt det där. Sen kommer vi... Ja, om du inte har något mer. Vänta lite. Ja. Nej, så lite det jag var inne på det är att jag spelade inte jättemycket. Det var många som inte spelade, men det var ju sista åren 2015-2016 det var ju Evil och Agent som spelade mest och kanske Killsen ibland. Och Raffa då självklart, Raffa, han spelar ju mest. Ja. Och när jag väl spelade upp mig för de här turneringarna, jag kände ju själv att jävlar, jag har spelat upp mig. Och sen jag kommer ihåg sista QuakeCon, när den finalen som alla säger är bästa finalen ever, Raffa mot Evil. Tidigare den turneringen jag spelade mot Raffa, även om jag inte var jätteaktiv, så kände jag att jag läser Raffa, att han läser mig. Alltså nu kan jag inte ens säga det på riktigt sådär. Men jag satte mig in i hans huvud. Ja. Jag vet att han kommer göra så här. Han vet att jag kommer göra så här. Och sen flera steg framåt. För alla kände ju till Raffa som thinking 5 steps ahead. Och jag kände verkligen, jag var också där då. Och du vet, en match där, alltså jag kommer själv ihåg, alltså det var ingenting speciellt egentligen som man ser i matchen. Men som spectator. Men jag var inne i hans huvud och han var inne i mitt huvud. Och så var det lite katt och råtta och sådär. Och det... Eftersom att det var sista Quake Live-turneringen så var det ändå att jag visste att jag var bra just då. Och alltså även om jag kommer inte ihåg vilken placering jag tog sista turneringen. Men samtidigt så visste jag att jag var bra och jag hade lärt mig några tricks från Evil. Typ till exempel att som han gjorde mycket att vet du, double back eller vad det heter. Att han går iväg bakom en vägg men sen kommer tillbaka direkt. Och då fick han så jävla mycket free damage. Och det var sådana små knep som jag tog upp och egentligen kände att jag hade med mig in mot Quake Champions. Så nu om du vill ställa någon fråga om Quake Champions kan vi ta det. Ja, precis. Ja, men jag tänker vi går över på Quake Champions. Så att, nu har vi snackat mycket om Quake Live och sånt. Ja, 2017, bästa tiderna. Ja, alltså det låter som det. Som du missade. Ja, precis. Som jag missade helt. Ja. Jag missade även de tidiga åren på Quake Champions också. Men 2017, Quake Champions kommer ut och helt plötsligt så är det som att allting vaknar till liv igen. Det är ju ofantliga summor pengar. Det är liksom World Championships, det är QuakeCon, det är DreamHack kommer tillbaka igen om jag inte missminner mig. Alltså det är allt. Och ESVC också som du kom tvåa i och så vidare. Så att du gick ju lite från att de här sista åren, du vet, du festade mycket, bla bla bla. Du tränade inte så mycket inför turneringarna. Ja, du tränade mycket innan turneringarna, men du tränade inte så mycket emellan. Det var det du sa. Men hur var det 2017 när allting liksom kom igång igen? För du måste ju ha börjat grinda mer också då. Nej, faktiskt inte. Okay. Var faktiskt först så att 2015 ungefär så gick jag typ in i väggen. Men jag hade blivit lovad en promotion på jobbet. Att jag skulle bli produktionsledare. Så jag var ju bara vanlig anställd, men jag hade ju lovat den här positionen sen 2014 eller någonting. Och samtidigt som jag levde jättehårt, sov för lite och allting. Så blev det på jobbet som ändå har ganska stressigt jobb sådär. Så gick det från att det var på jobbet blev det från bra rolig stress till negativ stress. På grund av att jag väntade på den här promotionen hela tiden. Så att 2015 gick jag typ in i väggen, men jag fortsatte jobba. Så att jag var nedbruten. Men samtidigt fortsatte jag kämpa liksom. Det är sån jag är. 2017
så krisade det på jobbet. Att det var nog undrar om det var 2016 eller vad det nu blir. Eller 2017, jag kommer inte ihåg exakt. Men i alla fall, vi hade flyttat från en mindre, våran arbetsplats, industri, flyttade från en mindre lokal till en större lokal. Där vi kunde få större produktion. Och allt uppe i allting så fick vi mera och mera att göra. Det gick jättebra för företaget, men vi började som ett litet företag som har växt och växt och växt och växt. Som ja, i alla fall. Det krisade på jobbet så att de sa det att alla som jobbar över nu får 3 gånger pengarna. Så att då var det när Quake Champions började komma, eller när Quake Champions kom, så körde de först testhelger. Jag kommer inte ihåg, men det måste varit i början av 2017. Så att Quake Champions var inte uppe till hela tiden, utan de körde testhelger typ. Och då, det är extra viktigt att vara med i början av ett spel. Så jag då som egentligen var jävligt het, även om jag inte hade spelat så mycket, så var jag ändå jävligt het från Quake Live. Sista åren. Alltså, jag var uppe i toppen och hade mina tricks och allting. Men de här speltesthelgerna började och jag alltså det är som att det krisade på jobbet, så kunde jag inte spela varje helg, utan jag jobbade ju också. Så att det blev så att jag hamnade i efterkälken redan direkt. Så att det var ju Noctis gjorde ju upp ett lag då som 2011 i TDM. Så gjorde han upp ett lag inför Sacrifice. Och självklart så tar jag hand om de spelarna som är aktivast och de som spelar bäst. Och jag spelar ju... Alla andra börjar spela jättemycket. Jag var ju trött från jobbet. Jag var fortfarande nedbruten. Jag var helt sönderkörd, men försökte ändå spela när jag kunde. Och men jag hamnade på efterkälken redan direkt. Och sen så missade jag chansen att komma med i Noctis Sacrifice-lag. Sen när Quake Champions släpps helt så kommer jag med i lag med Too Good, som jag lämnar för att få spons av Alliance med Strengths. För jag och Strengths var så pass bra polare sen tidigare. Men sen min kropp var ju helt nedbruten och det var inte svårt att klara Sacrifice practice med jobb och alltihop. Så jag kunde spela sent jag försökte spela det jag kunde. Sen sov man minimalt på natten. Kommer hem efter jobbet. Försökte ta en powernap bara, men jag tabbade mig och så sov man självklart längre än bara 20 minuter. Och då blir man väldigt ofta groggy och seg. Och kan inte riktigt prestera. Så att jag fattar ju inte bättre på den tiden, men så blev det så att jag presterade inte lika bra som jag borde ha gjort. Varken i praktiskt eller någonting. Och alla andra spelar ju mycket mer än mig. Sen kom väl, jag försökte ju kvala in till olika turneringar. Jag förlorade. Jag var typ en match ifrån att kvala in till olika turneringar. Ska vi se, vad är först? Var DreamHack först, va? Nej, QuakeCon är först. Jag tror det, va? QuakeCon var först. Och då hade jag inte ens kvalat in, utan jag fick ju åka till... Eller hur var det nu? Jag har för mig att jag inte hade kvalat in, men jag fick åka till till QuakeCon för att spela BYOC och kvala in där då. Så att så jag började ju spela först på morgonen. Alltså redan klockan 8 på morgonen. Nu ska vi se, eller tänker jag fel nu? Jag kanske blandar ihop med DreamHack. Vilket fall som helst. När jag åkte till QuakeCon, jag tror jag kom topp 16. Då hade jag inte spelat mycket. Jag hade inte spelat mycket Quake Champions.
Jag försökte spela det jag kunde. Men jag spelade inte Anarchy, jag spelade inte de bästa Champions. Jag försökte pusha mig själv och spela, men jag var efter. Och då kom jag topp 16 i alla fall. Sen... ska vi se. DreamHack nästa var det, va? Ja. Eller var det något annat LAN innan det? ESVS 2017, när var det? Det kan ha varit precis innan DreamHack, tror jag då. Mm. Tror jag. Ja, så att eftersom att jag var så nedbruten begärde jag tjänstledigt från jobbet i först 2 månader. Typ oktober, november eller vad det nu var. För december har vi alltid mycket att göra på jobbet. Sen 1 månad till i januari, februari någonting. För det är också mindre att göra. Eller mindre att göra med. Så att då, när jag väl fick sätta mig ner och spela, alltså när jag verkligen kunde spela, då spelade jag upp mig. Ja just det, jag måste bara säga, jag var så jävla nedbruten så att det började med att jag gymmade lugnt på dagarna och sov jävligt mycket. Så att visst, jag kunde sova 8 timmar, 7-8 timmar. I början sov jag 9 timmar nästan. Vaknade, kanske spelade lite eller så drog man till gymmet. Kom hem efter gymmet, spela eller så sov man lite till. Men det var liksom det att för mig att få upp kroppen från låga nivåer till högre nivåer. Och där då, som det alltid har varit för mig i Quake, när jag kan fokusera på Quake och typ bara Quake, då spelar jag bra. Då läser jag allting. Alltså det jag kan läsa spelet bra då. Så att jag kan tajma alla items, jag kan tajma 3-4 items samtidigt och sådär. Men de enda 2 perioderna jag kunnat vara ledig från jobbet sådär, som inte har jobbat, det är 2008, sommaren lite grann innan ESWC Athens och inför ESWC och DreamHack 2017 där då. Och samtidigt som ESWC 2017 så var det ett annat LAN i Italien också, tror jag, va? Vet du någonting om det? Ja, det var det nog, va? Jag kommer fan inte ihåg vad Ja, det hette. det var ju 2 olika turneringar där det var uppdelat med spelare. De spelarna åkte till det LANet, de andra spelarna åkte till andra LANet. Så att italienska LANet var ju högre klass egentligen. Än i SWC. Men jag lyckades komma 2:a och det fick ju tillbaka självförtroendet lite grann. Då jag äntligen har varit ledig och sådär. Sen så kom ju då DreamHack som, om jag skulle få vara kvar i Alliance eller inte, det berodde på mitt resultat på DreamHack. Och då spelade jag upp mig inför DreamHack. Jag hade inte fått någon invite, eller nej, jag hade inte fått invite, jag hade inte lyckats kvala in. Så det var det LANet jag tänkte prata om förut. Så jag var tvungen att åka till DreamHack, spela BYOC för att kvala in i turneringen. Så jag började spela klockan 8 på morgonen. Kvalade in. Och sen direkt efter det gå på själva turneringen, för de andra grupperna hade redan börjat spela. Så min grupp fick ju ta igen tid när jag lyckades när jag var klar med BYOC. Och som vanligt så Evil, han fördröjde lite grann och så här, så gjorde det ännu värre. Som han alltid gjort. Men jag lyckas kvala in då som sagt och gruppspelet börjar och jag kommer inte ihåg exakt vilka som är med i gruppen, men jag tror jag förlorade mot Avec 1-2 eller något sånt, tror jag är inte säker. Sen vinner jag kan nog ha vunnit resten. Men det var så att min sista match gruppspelsmatch,
var jättesent. Så jag började spela 8 på morgonen. Och sen sista matchen spelades typ 1, halv 2, 2 någonting på natten. Fy fan. Och då var jag som visste om schemat. För att kunna klara av, och det var ju en viktig match, så att jag för att kunna klara av och spela på topp så drack jag massa Red Bull. Så jag var ju hypad, och när jag dricker Red Bull jag är inte van med koffein alltså, men när jag väl får i det i kroppen, jag kan inte sova sen. Nej, just det. Så det blev så att kommer inte ihåg vad det stod i matchen, men jag hade typ spelat en bana och sen balla Quake Champions balla ur. Så The Hang startade om sitt spel, men han kunde inte connecta till spelet igen. Och då bestämde de sen till slut i alla fall att okej, sparade The Hang, ni kommer tillbaka först, typ första matchen med Monbit och fortsätter spela. Ja, och jag hade ju fortfarande problem med att jag var fortfarande inte helt 100% från hade jag gått in i väggen och sådär. Men sen fick vi dela hotellrum också, så jag kom till hotellrummet vid 2:30 eller någonting, och jag låg bara där. Kunde inte sova. Jag låg i sängen och bara vred mig. Och jag hörde ju min lagkamrat eller rumskompis. Han hörde ju mig och ja. Nej, så det vart inte mycket sömn. För det första inför den här turneringen, inför DreamHack, eftersom jag var ledig så hade jag spelat upp mig. Så jag vann i praktismatcher, så vann jag mot Cypher kanske 75% av matcherna vi spelade. Jag och Cypher spelade ganska mycket. Jag och Cooler spelade ganska mycket. Och jag vann mera mot Cooler. Lite bara. Tar det halsen. Och jag som har spelat upp mig jävligt mycket, och jag vann det mesta online innan. Jag hade ju bra självförtroende då. Men när jag inte fick sova, då tappade jag helt. Alltså, så dagen efter första matchen, jag vinner mot The Hang. Jag går vidare, jag kommer inte ihåg vem jag fick möta härnäst, men Danda King fick jag möta sen. Som jag förlorade mot, som jag aldrig skulle förlora mot egentligen. Eller jo, jag förlorade en gång tidigare mot honom, men ja. Jag borde inte förlorat den matchen. Men jag var så jävla trött, och jag klagade på min skärm för den var inte som jag ville ha den. Och men blev ändå forced, du måste spela, och så hade man var lagg på lanet på DreamHack, och allting gjorde bara så att jag blev tappa flytet. Så från att jag var så jävla uppspelad och så bra i shape, så klant jag ändå till och kom på 9:e till 12:e plats genom att förlora mot Danda King då. Tight match för mig. Typ en frag score eller vad fan det var. Så om jag inte hade behövt spela mot Dying direkt morgonen, om schemat inte hade flyttats, så hade jag med största sannolikhet, kan jag inte säga liksom 100% säkert, men den nivån jag själv kände att jag var på, det var topp 3, topp 4 minst egentligen. Kan du säga det att sen att jag vann mot The Hang, och det var väl han som vann hela turneringen, tror jag. Okej. Så han åkte ner lower och sen så lyckades han ta sig. Nej. Eller vad menar du? Jag vann i gruppspelet, gruppen mot The Hang. Så det... Jag visste att jag var där egentligen, men att jag hade... Just då, när jag hade varit ledig, äntligen fått spela lite grann. Då visste jag att jag hade äntligen skillen. Jag hade tagit igen det jag hade missat under året. Och... ville visa vad jag kunde gå för, men tyvärr fick jag inte göra det den turneringen.
Och så blir du släppt sen av Alliance, eller? Japp. Ja. Det var det. Men Strengths var nog kvar ett tag till. Nej, det kanske inte ens var. Strengths var ju med mig i Alliance. Johan var kvar, men han spelade inte för han tyckte inte ens om Quake Champions. Nej, just det. Ja. Han kom, undrar om han kom 4 eller någonting på ESWC när jag kom 2, tror jag. Innan där. Okej, ja. Ja. Ja, du blir släppt av Alliance. Sen så i 2018 så blev du ju plockad av Maestro i alla fall en viss tid. Det var kanske inte jättelänge, men det var ändå ett tag som du var med Maestro där. Och 2018 var ju, många brukar säga att det var typ så här, det var 2v2-året liksom. Men de resultaten du har, du spelar ju på QuakeCon, det var väl även där alltid 2 tävlingar och du kom topp 8 på båda av dem på QuakeCon. Ja. Och sen så var det en tävling i Bukarest i PGL Studios där som du kom till topp 24. Det verkar inte, gick inte så bra där. Vad kommer du ihåg från Maestro-tiden? Det var eftersom att jag låg efter i 2017 och sådär. Och sen eftersom att jag fortsatte jobba mycket. När man jobbar mycket, det är svårt att spela lagspel när man jobbar mycket. För då är det beroende av någon annan. Att pracka blir man, visst man bestämmer prack. Men den enda prack jag kunde göra, det var när jag spelade 2 mot 2 nästan. Det var när Racer spelade hela dagarna. Det enda jag spelade då, det var ju prack med honom. Där jag precis hade vaknat ur en timmes sömn typ. Så jag var ju fortfarande helt groggy. Men så att mina förutsättningar för att göra bra ifrån mig var inte så jättebra. Men anledningen till att jag gick med Maestro, det var för att Razer var ju den här upcoming, hur man nu säger det, upcoming player. Och de andra hade ju redan gjort lag. Razer behövde en teammate och jag till slut sparades jag upp med Razer på grund av min erfarenhet. Och alltså Razer har talang. Han är grym liksom. När han sätts in i någonting och vill bli bra på någonting, då gör han det. Och det var sån han var just då. Men jag själv, jag hamnade i lag med honom för att verkligen få upp hans, för att lära honom i princip. Sen blev det, sen hade vi inte de resultaten som förväntades egentligen. Men så att det började liksom, när vi började spela, det var ingen han spelar på det här sättet, jag spelar på det här sättet. Jag spelade taktiskt, items. Racer körde sitt egna race, vilket gjorde att han gjorde skada som fan för att han tog bra positioner för att göra skada. Men samtidigt så gjorde jag ingen skada nästan, för att jag själv spelade inte så mycket och sen var jag antingen helt borta från att ha jobbat för mycket eller sovit konstigt eller ja. Och många på den tiden kollar ju mycket på stats damage och sånt, vad man får för damage. Jag vill hitta liksom, jag försökte få Razer att förstå, det är så här och så här och så här man ska spela med items, och det var det som var det viktigaste för mig. Och det tog lång tid innan han och jag kunde spela bra tillsammans. Så det var egentligen framåt QuakeCon 2018 som var nog våran sista turnering tillsammans. Där Razer vart ju missnöjd med topp 8. Och han ville bättre. Och just därför så ville Razer testa på någon annan spelare än mig. Min åsikt är då att
hade han och jag fortsatt spela just då, för vi hade spelat upp oss så jävla bra. Hade vi bara fortsatt spela tillsammans så hade det gått mycket bättre nästa gång. På nästa DreamHack där då. Men det blev ju ganska många skiften och spelarskiften här, lagbyten och sådär. Klav, Silence App och vilka lag de nu körde i Kron, alla de bytte ju också teammates. Och allt detta gjorde ju så att vi tappar ju det vi hade prackat upp tappar ju vi jämfört med Wrath of the Hang. Så att det gav bara Wrath of the Hang ännu mera större sannolikhet att vinna nästa turnering. Men min tid i Maestro, det var som alla spelare, alla som känner till, alla som varit i Maestro någon gång vet att det är typ som en familj. Man gör nästan allt för varandra. Och min tid där var faktiskt jättebra. Även om jag inte kunde nå ut hela min potential så trivdes jag jättebra i Maestro. Jag borde egentligen ha spelat med någon tidigare Quake Live-spelare. Typ Kilsen eller någon. För att då... Eller Avek eller något sådär. För vi har med samma tänk. Men eftersom att jag... Ja, med items och allting. Men eftersom att jag och Razer spelade och han kommer från CS så blir det två helt olika spelstilar. Men det är... Alla mina val jag gjort i Quake Champions har bara varit fel, känns det som. Men samtidigt så trivdes jag jättebra i Maestro. Och var bara positivt att säga om det egentligen. Vi skildes åt som vänner och kunde träffa Nigel och folk från Maestro på LAN senare och bättre relation med Garpy och Garpy som jag älskar. Så jättebra. Grymt. Och sen, sen, det var väl 2018 ungefär. Spelade du DreamHack det året eller? Ja, det blev faktiskt så att alla turneringar jag hade varit på i Quake Champions hittills hade det alltid varit något problem. Som alltid massa fryslagg och grejer och sådär. Visserligen var det för alla som spelade. Men det var som att samtidigt som att om jag spelade mot dig till exempel i turneringen så kunde jag lagga och frysa fast samtidigt som du kunde fortsätta spela. Det var liksom, Quake Champions var jättekonstigt att en person kunde lagga men inte den andra och sen beror på vilken situation detta händer i och sådär. Så att det blev det var inte bara din egna skill och prestation som avgjorde matcherna, utan det blev om du kunde hålla dig lugn i de här situationerna. Och visst, det gör ju också, alltså det är också en skill i sig, men jag som ville ha bättre, jag vill ha Quake Live-turneringar. Jag fick inte det och jag sista turneringen alltså med Razer där, det var ju när jag och Razer körde mot Wrath of the Hang. Så jag och Razer hade position på DM6 på Power App som skulle spåna om 30 sekunder eller vad det nu var. Kommer det typ 10-15 sekunders fryslagg. Jag och Razer tappar Power Up sen och vi förlorar. Så att min åsikt varför vi förlorar, visst, alltså jag kände då att vi har störst chans att vinna mot Rafa och The Hang. Jag kände det bara för att de andra har ju bytt spelare och sådär. Också. Och visst att jag bara kommit topp 8 tidigare. Men vi hade spelat upp oss så pass mycket så att om jag och Razer hade hittat det, om vi hade varit på topp, då kände jag liksom att vi hade störst chans att vinna över Rafa och The Hang. Men så att tyvärr var vi inte på topp och jag lackade ur på fryslaggen. Ja, just det. Sen om jag fortsätter lite
Sen så att bara på grund av det här frysläget, jag sa att nu skiter jag i Quake Champions. Jag spelar inte mer där, sa jag. Så att då, men det var ändå DreamHack jag tänkte att jag åker dit bara för skojs skull. Och så gick jag upp i ett lag med Baxter som på den tiden inte... Han har spelat med CNZ tidigare. Men ja, så Baxter var ju egentligen no-name för mig på den tiden. Men ja, jag som inte brydde mig, visst. Jag sa ja, sen hade jag kunnat spela med någon annan. Jag kommer inte ihåg om det var Sirius eller någon kunde jag ha gjort lag med annars. Men jag sa ja till Baxter och som jag är så har jag sagt ja till honom. Då är det som gäller. Så att ja, jag gjorde lag med Baxter. Åkte dit för skojs skull. Och jag är ändå glad att jag spelar med Baxter för att sen dess så har han och jag haft ganska bra relation tillsammans. Så att ja, det är god kille. Ja. Ska vi se. Nu tappar jag bort mig igen. Fan, jag har pratat ett tag. Absolut. Men vi kan fortsätta. Ja, vi fortsätter ett tag till. Kan jag bara stänga mitt fönster lite snabbt? Ja, gör det. En sekund bara. Ja, visst. Så ja. Så, I'm back. Yes. Signaturtröjan. Ja. En av dem. Ja, precis. Vadå, har du fler? Nej, men det är... Tröjan jag hade på senaste eventet var ju Pineapple belongs on pizza or something. Ja, just det. Ja. Men detta är, favorit. Så, var var vi? Vi var på 2018 där du hade spelat, det var DreamHack med Baxter och sånt. Hur gick det för er på DreamHack 2018 då? Jag tror vi kom topp 8, måste vi ha kommit. Samma plats som Racy kom med, undrar om det var med Silencep. Inte för att vara sån, men det kändes skönt att vi kom på samma plats som dem för att när Racy ville byta till bättre teammate så kom vi ändå på samma plats. Men ja. Nej, så jag packade med Baxter, men jag sa redan till honom att det här blir bara fun cup för mig. Jag kommer inte vara jätteseriös typ. Men vi körde tillsammans och han skötte sig jävligt bra. Han spelade faktiskt bättre på turneringen än vad jag hade förväntat mig. Och jag spelade sämre än vad jag hade förväntat mig. Så det... det var kul att spela med honom. Ja, bra. Och så kul att man kan liksom... Ja, förlåt. Kör. Nej. Och så kul att man liksom kan bli vänner efteråt. Och jag vet att ni är tajta. Jag ser att du är mycket inne i hans Discord som jag också är inne i. Ja. Så. Ja, det är coolt. Sen var det ju jag som hade sagt att jag slutade bry mig om Quake Champions när det alltid var så mycket problem på turneringar. Ja, just det. PGL Romania Bukarest var det, va? Just det, ja, precis. Ja. Mitt resultat där, visst, jag kommer inte ens ihåg vilken månad det var. Var det tidigare? Jag kommer inte ens ihåg när det var exakt. Men i alla fall. Det var nog det första bra Quake Champions-lanet som jag var på. Och även om jag fick jättedålig placering så var det ändå det var det bästa lanet jag hade varit på. Jag har inte för mig att det var några lagg och sånt. Och det är det att jag kommer inte ihåg att det var det i alla fall. Och det är det att jag vill ha fairgrounds när man spelar. Att det inte ska vara en massa bullshit. Men
jag typ smådejtade, eller typ det var en tjej jag var med det eventet som var andra gången vi träffades. Så vi hade träffats på QuakeCon och sen åkte vi dit tillsammans, och samtidigt som alla andra satt och prackade typ dagen innan turneringen, så var jag ute och sightseeing med henne och hade det bara trevligt och käka fint och så på naturen, och ja, vi gjorde vad man kunde göra. Och så att jag brydde mig inte ens om turneringen, men sen blev det turneringsdagen när jag väl skulle börja. På morgonen när vi skulle åka till turneringsområdet. Så vi bodde på ett hotell en bra bit ifrån, eller 10 minuter bort eller någonting. Där det går shuttles fram och tillbaka. Mm. Och jag som inte ens hade tanke egentligen på turneringen glömde min mus, tror jag det var, på hotellrummet. Så när jag kom till eventet och skulle set up, fixa mina grejer vid datorn, så märkte jag, fan, vart är min mus? Så jag fick ju lägga massa tid på att åka tillbaka till hotellet och hämta musen och sådär. Och det var ju också en sån här ytterligare grej så att man tappar blowet. Men utöver det så var det, jag åkte ju egentligen dit bara för semester. Så att jag kom topp 24 eller vad det nu var, det gjorde inte mig någonting när jag åkte dit med henne och ja. Det. Sen var det ju som sagt jävligt bra event. Turneringen flöt på. Fanns soffor och sådär med tv-skärmar och så man kunde ligga och chilla och kolla. Champion, BJ skrek eller vad han nu skrek. Och alla tyckte det var jättekul på den tiden. Alltså det var ju länge sedan, jag kommer inte ens ihåg, men på den tiden var det jättekul när han skrek ur sina taunts eller vad det heter. Ja, just det. Så när alla vi satt i soffan och så skrattade vi när han skrek och ja. Men just det, spelarmat fick ju jävla bra det också. Det var fint. Det låter nästan precis som VM 2022 när vi var där också. Eller QuakeCon eller vad man säger. Ja, det var typ samma, ja. Ja. Alltså så jag har ju snackat med en massa andra spelare. De säger att det var den en av de bästa turneringarna de varit på. Definitivt den bästa Pro League-turneringen också. Alltså cateringen och typ så. Ja, det var, hotellet var också jävligt bra. Alltså allting var exakt. Typ. Ja. Ja, det var bra. Det här är bra grejer. Jag är synd att de inte har fler turneringar där. Ja, exakt. Synd att det inte är mer turneringar överhuvudtaget just nu. Ja, precis. Ja. Jag tänker så här, vi har snackat hur jävla länge som helst, men jag tänker vi kan avsluta med och vad ska man säga? Eller vi går mot slutet. Vi ska bara snacka lite om QPL. För 2019 så började QPL, du blev invitad. Och så var det ju 2 LAN där, va? Det var ju först kickoffen på QuakeCon, och sen så var det Lucka, och sen var det Katowice där ni spelade för ingen publik för det var covid och sånt. Ja. Jag tänker det blir hur var det när QPL kom in? För jag menar, det måste ha varit en stor grej också. Vad hade det för betydelse för dig att börja grinda igen? Eller om du började grinda? Eller vad hade det för betydelse för liksom communityt? Kändes det som att det vaknade till liv igen lite? Quake Champions var väl ganska dött egentligen från DreamHack där tills man fick veta någonting. Men jag slutade spela helt. Jag kanske spelar någon bana då, kanske efter några månader. Men ska vi se här. Så att jag visste inte ens att jag skulle bli invitad. Jag blev inte invitad först. Jag fick ingen invite. Okay. Så vi gick ju efter en lista med de som har presterat bra, så jag kommer inte ihåg vilka som droppade, men Serious kommer jag ihåg, han fick ju inte visa. Han droppade. Agent hade fått invite, men han kanske inte heller fick visa, tror jag.
Jag kommer inte ihåg, men Garpy fick ju en invite lite senare, tror jag. Han fick invite före mig. Ja, det var lite så här krångligt fram och tillbaka. Så i alla fall, jag visste inte att jag skulle få en invite och jag ville inte spela om jag inte fick en invite. Mm. Och när jag hörde rykten om att nu ska kanske Sirius kanske inte få visa, då började jag spela någon bana här och där. Men det var inte mer än det. Sen var det typ det var bara 3-4 veckor innan eventet, eller 2 veckor eller vad det var, innan Quakecon eller vad det var, något sånt, att som Zero Four skrev till mig att Spare, du här, där och där har hänt, du får en invite. Tackar du ja eller nej? Och jag skrev till dem, visst, det är klart jag kommer, men det kommer inte gå bra, skrev jag. Och jag kommer inte ens ihåg om jag kommer inte ens ihåg om jag var ledig eller någonting innan, utan jag kanske bara jobbade hela tiden och sen åkte utan att spela. Jag kommer inte ihåg. Men i alla fall, det var den turneringen som jag var i sämst form ever. Och jag tyckte inte det var... Och så var det fortfarande sån här jävla serverlag och skit. Och jag lackade ut totalt. Så att, men... Jag kom dit, jag gjorde för mig var det typ som att jag gjorde ett tråkigt jobb. Jag åkte dit. Efter att jag gjort det här tråkiga jobbet så fick jag njuta av att jag fick gratis resa och vara på en plats som är paradiset för mig. Så att det var, som sagt, jag spelade inte bra. Jag skäms nästan när jag spelade. Men sen började jag spela lite granna med det. Jag låg långt efter, spelade upp med lite granna. Kommer inte ens ihåg, men det enda jag under hela QPL-tiden så var det bara efter detta så ville jag ville spela minimalt men fortfarande hålla mig i ligan. Det var mitt mål. Så jag låg i botten nästan hela tiden, tror jag. Jag fightade med relegation-matcherna och som jag oftast vann då, men någon gång åkte jag ut från QPL och jag tyckte fortfarande att spelet hade så pass mycket problem så att jag inte kunde lägga mera tid. Men samtidigt, alltså det Quake, även om det är ett Quake som jag själv inte tyckte om lika mycket som Quake Live och sådär, med dess problem, så var det ändå att det är alltid kul att tävla. Alltid kul att åka och resa och träffa folk de man känner. Och det gäller ju allting i livet att så länge man kommer in i en gemenskap, alla vi har samma intresse, åka på events, ha kul tillsammans, alla känner alla. Det är någonting speciellt med det. Alltså, det kan få... Nej, men det är speciellt i det, och det var... Så mitt enda mål var att fortsätta hålla mig i ligan. Försöka vinna lite pengar. Jag brydde mig inte om resultaten egentligen, förutom de gångerna man förlorar av skit som serverlag och sådär. Annars så var det bara min tid i QPL var bara att hålla mig i ligan och tjäna lite småpengar och ha kul, åka på event. Sen kom ju tyvärr jävla covid som förstörde mycket, men ja, just det. Vad ska man göra? Men det var ju Lucka och sen var det Katowice. Du sa att du brydde dig inte så mycket och sådär, men har du ändå några roliga minnen? Jag vet att Lucka var en ganska händelserik turnering. Har jag hört i alla fall. Det hände mycket roliga grejer och sånt. Folk åkte ner på stranden och drack på stranden och typ så någon höll på att typ drunkna eller något sånt. Jag vet inte, jag har hört allt möjligt från Lucka, men kommer du ihåg något speciellt därifrån? Alltså först var man i en jättefin kyrka. Att man ens kunde, jag tror det var det eventet. Att man först och främst kunde sitta i en kyrka och spela dataspel. Ja, just det. Alltså, det var någonting... det var en upplevelse.
Hotellet var jättebra. Jag hängde lite med Tox. När jag och Toxic åkte ut från turneringen så... alltså turneringen var... Jag kommer inte ens ihåg. Alla de här... Som sagt, jag minns nästan mer från många Quake Live-turneringar än Quake Champions. Men... det var väl bra, tror jag. Jag tror att det var jävligt snyggt. Och det var jättefint inne på kyrkan. Och massa stolar och man kunde sitta och kolla. Men sen när jag och Toxic väl åkte ut från turneringen så jag försökte få med Toxic därifrån hela tiden. Toxic, kom nu sticker vi och dricker öl! Sen till slut så följde han med, så vi tog taxi, vi stannade på en pizzeria för att köpa bärs med oss hem till hotellet. Så att han och jag fick hänga lite granna. Vi låg på hotellrummet, kollade lite matcher på tvn, på streamen. Vi gick och käkade riktigt sjukt god burgare. Jättefin alltså. Och sen sista natten så det är klart det hände alltid massa roliga grejer. Sista kvällen på lag. Man festar, man hänger med folk och drog på någon klubb där det kom dit en e-sportkille som hade mycket pengar, som bjöd på massa dricka och sen satt man där och folk kom och gick och ja, vi drog därifrån och köpte med oss 2 stycken flak med öl. Jag tror Nosfa fick nog bära ett utav flaken. Och för fan var det som bar andra flaket? Någon stark jävel kanske? Undrar om det var Gick, eller vad heter han? Gick heter han, va? Genic. Vad heter han? Genic. Genic. Ja. Jag kommer inte ihåg exakt, men jag tror att han bar också flaket ett tag. Och vi gick till stranden och drack bärs och så länge när vi fick köpa de här flaken, då var det så här: ja visst, ni får köpa om ni tar hand om skräpet inte skräpar ner och sådär. Och ja, självklart så gjorde vi så gott vi kunde. Nej, jag skojar bara. Men det var... vi gick till stranden, drack massa bärs. Mörkt ute, jag sprang ut i vattnet, blötte ner shortsen eller vad jag nu hade på mig. Eller om det var byxor var det som jag kavlade upp. Jeans var det nog. Kasta flaskor fast ändå städa efter oss. Tomma flaskor på stranden. Bara umgicks, tjötade som den familj det känns som att man är när man är på LAN. Alltså det är som jag snackade om tidigare, att man samma intressen och ja, man hör ihop och bara har kul liksom. Nej, så jag kommer ihåg att folk gick och la sig, jag skulle åka hem. Jag kom ut till hotellet. De andra gick och la sig. Jag gick ner i lobbyn. Nej, jag hade nog kvar någon öl på hotellrummet först. Som jag öppnade, drack först där lite grann. Sen gick jag ner till lobbyn. Kollade någon annan. Klockan var typ 5 på morgonen eller 4 eller 3 eller någonting på natten. Och sån här. Jag satt där och kollade om några folk kom förbi. Men det var ju inte många. Jag var typ ensam kvar. Några stycken som skulle resa iväg och sådär. Jag satt där och drack för mig själv och hade det gött och tjötade med folk på chatta med folk och just det, man träffade ju lite folk när man skulle åka då, som sagt kunde säga hej då i alla fall, eftersom att jag satt nere i lobbyn då. Men det är en av de bästa grejerna jag tycker när man är på sådana här event och stannar en extra dag eller någon extra dag. Kan fortsätta vara med folket, ha kul. Som vi brukar göra på QuakeCon, att åka och köra barbecue, vara på poolen och sådär. Det är som... det är framförallt i Dallas, det är paradiset för mig. Ja, du älskar verkligen USA, det har jag märkt. Ja. Det tror jag inte har undgått någon faktiskt, att du älskar QuakeCon.
Jag har ju varit och bott kvar hos folk i typ 1-2 veckor efteråt och ja, alltså efter QuakeCon och så att om jag kan göra det igen så kommer jag göra det igen. Att åka till QuakeCon, träffa allihopa, stanna en vecka extra eller någonting. Senast försökte jag göra det, men folk växer upp, barn, obligationer, jobb. Ja. Ja, så inte allt så, men har möjligheten igen då ska jag stanna extra och träffa allt folk. Jag får hoppas att det blir någonting detta året. Man har fortfarande inte hört någonting, vilket är lite synd, men ja. Ja, alltså det normalt sett så tidigare då så har de gått ut med information i slutet av mars och sådär och nu är det ändå april. Vad är det, 13 eller vad är det? Ja, 12? 13. 13, ja. Mm. Så att det börjar bli dags om det ska bli någonting. Sen kan de ju gå ut med bara information om QuakeCon och inte någon turnering. Men så länge de går ut med någon information snart, då vet man i alla fall och kan planera. Precis. Det är ju det som är tråkigt att kommer någonting ännu. Och framförallt de som försöker leva på Quake. Det är kul att se att Wenger till exempel coachar mycket nu, att han har fått igång sin coachingsida. Och vad jag hörde så går det bra än så länge. Ja, det verkar så. Ja, så det är ju... Det är många som har startat lite såna här side gigs nu kan man säga. Vissa har börjat streama mycket mer. Wenger har startat det där och sen så vet jag att typ Chain och StrongSage i USA gjorde någon ny grej. StrongSage har ju börjat nöta CS nu och Chain har gjort något så här projekt med honom och det känns som att det är många som kanske inser att det är bra att börja göra någonting mer på sidan om. Det går ju liksom inte att leva på Quake som det är nu längre. Nej, alltså det var det jag kände redan när vi fick veta förra året i oktober eller början av oktober eller vad att det kommer inte fortsätta bli någon QPL. Och då kände jag redan direkt att det kommer bli som Quake Live var förr de sista åren. Att det kommer fortsätta vara, alltså detta var vad jag tänkte då, inte nu. Det kommer fortsätta bli ett QuakeCon per år. Pengarna kommer bli mindre. Det har blivit dyrare att resa dit, så att frågan är liksom, är det värt att åka dit? För flyg och allting har blivit dyrare. Framförallt för svenskar i alla fall med tanke på valutakursen och sådär. Ja, visst. Nej, så att vad jag trodde då var att vi har minimum har vi QuakeCon och sen kommer det vara som förr att lite online-turneringar och lite småturneringar, kanske förhoppningsvis någon offline-turnering. Men det har inte varit någonting än så länge i år, va? Nej, inte ett skit. Nej, så... Och jag har inte varit aktiv alls. Jag har knappt hållit... Jag har frågat Baxter ibland och pratat lite med dig bara. Sådär. Så inte mycket. Jag har inte haft... Men det känns som att även om inte jag har inte ens varit här, men ändå har jag inte missat någonting. Nej, du har inte missat ett skit helt ärligt. Nej, men det är... Så egentligen någon som... Jättebra för Wenger. Detta är ju en sån här grej så att han kan fortsätta hålla sig i e-sportsvärlden. Så att det är typ, nu vet jag inte ens vad Killsen gör, men han kanske kan spela andra spel och fortsätta vara sponsrad och andra spel är ännu tuffare och det är ju inte lätt, så man måste hitta någonting som någonting vid sidan om. Man kan inte bara ha Quake utan för att Quake nu är, man vet ju inte, antagligen kan man inte ens överleva på det längre, men det kommer man på något sidoprojekt som Wenger, då kan vi få så det känns jag har fått känslan att typ Raffa och Killsen, de är fortfarande signade av sina stora orks och sånt. Och visst, det kanske skett någon ändring i deras kontrakt och sånt, men jag tror att de streamar väldigt mycket. Alltså, Raffa och Killsen streamar ju mer nu än vad de har gjort innan. Att de kanske har blivit lite mer typ så, just nu så håller de mer på med content och sånt. Och, lite lägre lön, men de får ändå vara kvar liksom. För det känns inte som att det har hänt någonting. Och i samband med Maestro också, jag är faktiskt förvånad att Maestro har behållit alla sina spelare. Och jag snackade lite med Wenger, kommer jag ihåg, i Barcelona i fjol, eller vad säger man, förra hösten.
Och han Ja. bara, nej, vi ska vara kvar. Alltså, typ så, vi har inte hört någonting liksom. Så att, Mm. ja, hur fan Garpy lyckas hålla det vid liv, det vet jag inte. Ja, det vet jag fan. Han Ja, skjuter det är jag bra tror han jobbat. skjuter in mycket pengar liksom. Men alltså, ja, det är ju Ja. askul att se såklart. Ja. Så att, men vi får se. De spelarna som man redan visste innan skulle ha kvar sin spons, det var ju Rafa. Alltså Ja. Såklart, han vann ju topp VM också. top 1-2 sen 2008. Ja. Kanske till och med, jag kommer inte ihåg, jo det var nog hans första andra plats. Jag tänds där. Kilsen som presterar bra som fan. Men däremot är det Rafa ju säkrare kort än Kilsen. Men, ja. Men om Kilsen kan fortsätta streama, och han har ju spelat andra spel. Så det är ju jävligt kul att många i alla fall kan fortsätta inom e-sporten. Även om det inte händer någonting just nu. Nej, och alla vet ju i alla fall att det kommer att hända en KeenCon i Barcelona då i Ja. november. Och det känns ju som att det är det som... Alltså, många grindar ju 2v2 nu. Det är mycket prack och sånt som händer. Och det känns ändå som om att det är typ det som folk lever på just nu. Det är liksom som QuakeCon, som det var i Quake Live. För det är ändå 10 000 euro. Och det är jävligt bra produktion och sånt. Så att, det känns ju som ändå att det är det som folk har siktat in sig på. Det är ju lång väntan, men samtidigt så, ja. Ja, så att sponsorship just nu kan ju du behöver inte ens... Det kan vara så simpelt så att du kanske bara får... för att det ska löna sig så kan det vara så simpelt så att du bara får resa betalt till... resa och hotell betalt till turneringar. Ja. Ett sånt sponsorship utan lön är ju fortfarande just i dagens läge så är det jättebra. Det är fan guld värt. Ja, även om man inte vet om någon direktturnering just nu så är det ändå guld värt. Och det var så det var förr för mig att och jag resa och hotell betala till en turnering. Då var jag nöjd. Alltså, ja. Så det ska bli intressant att se hur framtiden visar sig vara. Och hur känner du, nu är vi verkligen i slutet här, hur känner du för KeenCon? Du sa till mig innan att dörren var öppen liksom, men ja, du kanske inte vet än liksom, får se vad som händer, men du är fortfarande öppen till att åka dit ifall allting klaffar liksom. Ja, alltså det är ingenting direkt jag berättar om här nu i den här intervjun, men det är mycket som måste klaffa för att jag ska kunna åka. För det är mycket som händer i livet just nu om man säger så. Så att visst, har jag möjligheten att åka då det hade varit jättekul att åka. Jag pratade lite med Tox innan den här intervjun och då ser det, blir det någon online-turnering med lite mer prispengar då kanske jag kommer tillbaka och kör någon cup med honom eller det beror på hur vad framtiden visar sig. Just nu i alla fall snart är det sommar. Den här gången så har jag 4 veckors semester från midsommar tror jag. Antagligen 4 veckor. Okay. Och tidigare från förra QuakeCon då hade jag typ bara en vecka eller någonting innan QuakeCon. Och det hinner man inte pracka eller du vet. För då, så att då var det min semester var efter QuakeCon egentligen. Men nu ska jag ha 4 veckor på raken utan någon turnering. Så att det är bara 4 veckor och bara må bra och njuta av livet. Så jag ser fram emot sommaren. Det har varit kallt för länge nu. Ja, eller hur? Fy fan. Ja. Ja, jo, det håller jag med om. Det kommer nog bli jävligt gött faktiskt. Ja. Ja, men vad kul att höra. Jag vet inte hur länge vi har snackat nu. Det har fan gått alldeles för länge. Tiden går så jävla snabbt. Vi kör en sista grej. Det här frågar jag alla spelare som jag har intervjuat. Kanske är svårt att svara på. Fråga inte mig. Nej, precis. Nej, jag måste göra det. Det är liksom min grej. Det är min signaturgrej. Vad tror du är det viktigaste för att om man vill bli liksom proffs i Quake? Vi snackar Quake nu. Vi tar inget annat spel. Om man vill bli proffs i Quake,
Vad tror du är de bästa tipsen liksom för om man börjar från scratch och man liksom bara ska komma upp dit till din nivå? En sån fråga hade varit lättare att svara på för några år sedan, men alltså det är mycket tid som krävs. Quake är jättekomplext. Det är så många detaljer. Bara det med Champions, bara den enkla grejen gör att bara den simpla grejen gör så att det är så mycket att lära sig. Så att tid framför allt. Tid kommer krävas oerhört mycket. Tidigare Quake-spel så jag kunnat spela på erfarenhet. Men eftersom att det är så mycket i Quake Champions så tar det längre tid att lära sig allting. Så att Quake Champions tar mycket längre tid att lära sig och bli bra på. Men först handlar det om att lära sig grunderna. Men hela tiden så måste du hitta... Du måste pusha dig själv hela tiden. Så att spelar du mot sämre spelare än dig själv, ja då blir du inte bättre. Då kanske du bara tränar på aim samtidigt som du spelar. Mot lättare motstånd. Där det inte är bra aimträning. Så att det handlar hela tiden om att pusha sig själv. Så först handlar det om att lära sig grunderna. Och aim, alltså man kan inte sitta och spela duell hela tiden. Så att jag gillar inte att spela annat än duell själv. Men det är för att jag redan har grunderna och sånt. Men en ny spelare, det blir för mycket att lära sig om man bara spelar duell. Så att det är bra att köra lite duell och sen lite aim modes, vad det nu finns. TDM, FFA. FFA och TDM, där kan du till och med träna på time items. Så att om jag skulle spela, jag gillar inte att spela public, men om jag hade spelat det, då hade jag tränat på att time items. För det träna time items har du nytta av i duell och samt tränar du på aim när du skjuter folk och många måltavlor och grejer. Unholy Trinity, där kanske man skulle, eller Kovac eller något sånt, kanske man skulle träna på för att försöka få en liten bättre shaft, lite högre procent. Men det handlar om att träna på olika delar. Och nu när Wenger kommer upp med sina coaching-grejer så hade jag hade använt mig av Wenger om jag hade velat lära mig ordentligt och bli bättre och allting. För att som sagt, jag spelade mycket förr. Quake 3, början av Quake Live. Jag fick grunderna. När de grunderna väl sitter, då sitter de. Men samtidigt så kunde jag lära mig av ins. Jag som nästan aldrig kollar VODs och sånt. Ändå kunde jag kunde inte mina matcher så heller som sagt. Ändå kunde jag lära mig när jag väl kollar så kan jag ändå lära mig därifrån också. Framförallt av ins. Som jag gjorde för 2013 eller det var. Så där. Lägga ner tid, spela mycket. Spela olika game modes, men mest fokus på duell. Självklart duell, men blir du trött i skallen, då kan man gå över och spela någonting där du inte behöver tänka lika mycket. Du kan gå på automatik. Ska vi se här. Han tappade bort mig. Du hade tre bra grejer där i alla fall. Och sen typ Wenger också. Alltså kanske typ ta tips från någon annan. Ja. Nej, men alltså man måste ta hjälp av andra och hela tiden pusha sig själv. Ja, just det. Nu har vi det. Då jag var som bäst.
det är när man fokuserar på Quake och bara Quake. Mm. Att inte behöva jobba. Mm. För då fördelar du din energi på andra grejer utöver Quake. Så att har man tiden, då kan man lägga ner mycket tid. Men samtidigt så måste du ha kroppen i trim. Alltså visst, man kan vara ohälsosam och spela dygnet runt. Men att äta bra, sova bra, träna, det är också A och O. Jag vet själv, när jag själv äter bra, sover bra, tränar, då spelar jag själv mycket bättre. Utan att ens lägga tid på Quake. Utan att om jag bara håller kroppen i trim så kan man ha bättre fokus, man har bättre stamina. Alltså man kan spela under längre perioder. Så det är så mycket grejer man kan göra, men och det är just därför att man får ta steg efter steg efter steg och framförallt ta coachinghjälp av Wenger om man nu vill lära sig snabbt. För det tar lång tid att lära sig. Jag kan sitta, eftersom att om inte jag spelar på länge, jag har erfarenheten, jag har alla grunder och allting. Men om inte jag spelar på länge, då kanske jag själv behöver en månad eller flera veckor på mig att försöka spela så mycket som möjligt för att komma upp i nivå igen. Så att den här regelbundenheten att det är som att gymma eller sola menar jag. Mm. Att du måste pusha din hud när du solar. Mm. Men inte för mycket, för då blir det skit. Då blir du röd och solbränd. När du gymmar, tränar du för hårt, då växer inte musklerna, utan de behöver återhämta sig. Men du behöver det här rätt nivå på allting. Både spelandet och hur du mår i livet, sömn, kost, alltihop. Och ja, du behöver motivation, du måste ha viljan. Och som sagt, vill ni bli bra på Quake, köp lektioner av Wenger. Vilken jävla plagg alltså. Ja, bra. Nej, tack så mycket för allting. Det har varit skitkul att snacka med dig. Det har varit Tack själv. överträffat alla mina förväntningar. Jag älskar att du gick in så mycket i detalj och så. Har du några sista ord som du vill säga? Du gjorde ju det redan, men ja, någonting annat du hade velat säga? Nej, alltså vill man bli bra på någonting, då handlar det om uppoffringar. De gångerna jag har sagt nej till någonting för att spela Quake, alltså jag själv som har tävlat, det har lätt varit värt det. Sen har man olika prioriteringar beroende på vart man är i livet. Men den tiden jag har haft i Quake, om alla turneringar och allt folk man har träffat, alla resor, allting. Det är någonting som man kan se tillbaka i livet och som att man har gjort någonting, att man har minnen och jag hoppas verkligen att även om jag inte spelar någonting just nu så hoppas jag ändå att det dyker upp mer turneringar. Sen kanske jag inte åker för att tävla eller sådär, men det är som Maestro. När man väl var i Maestro så var man som en familj. Och det är samma med när under QPL-säsongen eller ja, man åker på turneringar och man är som en familj och ja, det blir inga mer turneringar. Om inte jag kommer åka på fler, då kommer jag sakna det jättemycket. Ja. Och hoppas att nytt Quake kommer också.
Ja, just det. Ja, det får vi Ja. hoppas på. Det hade kunnat rädda allting. Då blir det som 2017 igen liksom. Ja, Det kommer en ny revival. fast då kör de 10 miljoner priscash. Exakt. För att göra det bättre än förra gången. Precis. Och så är det QuakeCon alltid. Så då kommer du komma Ja. definitivt. Ja, och ska vara QuakeCon i Europa också. Ja, just det. Precis. En kopia. Så bara Ja. de kör i Europa. Ja, det är grymt. Det är grymt. Nej, men det... Jag har tjatat jättelänge. Jag trodde inte ens jag skulle säga någonting överhuvudtaget. Jag är jättetorr i halsen. Det har varit... ja, som sagt, jag tror jag inte ens skulle klara en timme. Men det har varit kul att tänka tillbaka på gamla minnen, och jag tackar ändå för att du frågade mig om intervju där. Mm. Så, tack så mycket, Defense. Tack så mycket. Tack själv. Och så ses vi förhoppningsvis någon gång i framtiden. Det hoppas jag med. Ja, absolut. Det gör vi. Yes. Ha det gött. Ha det bra.